Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. Och varmt välkomna till fotbollsmorgon. Det är torsdag den 20 april och vi skruvar av korken på denna underbara fotbollsdag vi har att göra med. Vi ska snacka ner Champions League, vi ska snacka upp de här jävla farmaligorna som pågår ikväll. Och vi ska såklart hovra kring den svenska fotbollen som aldrig tar vila, likt en kock. Jag heter Robin Berglund och jag har fått, ja, för länge förtroende är stora ord. Men Jesper är en frivillig golfare, befinner sig i Dublin och då fick jag hoppa in. Men jag har fint, fint sällskap. Niklas, Nemi och Myggen. Ja, men tjena du. Skönt var. Ja, det är det. Mm. Ja, det är det ju. Fan, vad skönt. Ja. Men det är liksom en mild ton här inne. Aha. Ja, verkligen. Vad skönt. Ja, men du har en mild ton. Ja. Det gillar jag. Vi fortsätter med det, hoppas. Ja, men det är... Ödmjuk programledare. Ja, jag ber verkligen om ursäkt för att jag är här. Nej, det är så. Nej, jag gör verkligen det. Nej, men jag var så chockad för att jag var på vägen hit så... nu hade jag ett skämt på gång. På flyget på väg in hit till New York. Så är det roligt i första klass. Ja, nej, men jag lyssnade på Energy Morgon på vägen hit. Det är inte så mild ton där. Det är inte det. Nej, det är skrikigt. För du berättade det precis innan. Att ja. De är duktiga på att skratta från micken. Ja, de gör liksom så här för att visa hur kul det är. Oh, så ja, börjar de så här. Ja. Som att de blir överrumplade över skratt. Så här. Men de gör det hela tiden. Ja. Vi ska skapa en ljudbåge. Ja, så här skrattar de inte. Nej, precis. Ingen skrattar så. Vi har ju med att vi nära micken säger, ja, vad trevligt. Mm. Nej, det var ju ett annat tempo där. Ja. Och jag tycker om det här mjuka. Det var ju inte mjukt start nu. Det blev ju en ganska skrattig start här nu. Ja, precis. Jag ber om ursäkt. Men det var kul här. Ja, det ska inte vara så kul. Men ändå inte i närheten av Energy Morgon. Nej, men det har vi mycket kvar att jobba på. Mm. Vi har våra förebilder där ute och de skrattar hårt. Du sa mig att du har spelat golf ett par år. Ja. Ja. Verkligen. Men du, det är få som slutar. Men det är... Ja, men inget körkort, nummer ett. Nej. Och kompisar... Indraget, nej. Vad sa du? Inte indraget. Nej, jag hade i USA försökt byta över till svensk. Det gick inget bra. Bitter på samhället. Vägrade ta ett eget. Du som Jonas Tern, du vägrar liksom gå utbildningen. Precis så. Jag har varit proffs. Så att då var jag också nybörjare och behövde slå mycket bollar. Mina kompisar spelat mycket golf liksom hela livet. Ville inte åka ut tidigt till banorna. Så mycket gud första tio obvärmd på morgonen. Göra bort sig i fem hål och sen komma in i det, åka tillbaka och sen beroende av nästa bilskjuts till golfbanan igen. Så att det blev aldrig någon rytm i det, tyckte jag liksom. Nej. Och men kanske skulle spela med mer amatörer. De här killarna var lite för bra för mig. Mm. Det var liksom trist och sämst i bollen hela tiden. Ja, det där är faktiskt provocerande. Jag spelar också golf ibland med människor som spelar golf. Och så lånar jag någons... Ni golfbanägare ute, skulle ni veta. Grönt kort har jag inte, men jag lånar någons golf-ID och går ut ändå. Nej, men... Olika personer. Det finns en falskläggsupplägg. Ja, absolut. Men då är jag ju givetvis sämst av alla i den varje fyrboll jag går. Mm. Och det är ju ganska... Man känner sig ju inte helt uppskattad heller av det andra gänget. Att man liksom... Man lirar slalom över... Så letar bollar. Det är också den som ligger längst ifrån som ska slå. Okay, i fyrboll. Okay. Mm. Så att man ligger ofta längst ifrån och letar boll. När de andra står och väntar. Är det sällskapet bakom eller ditt sällskap som störs på att... Egentligen allihopa. Det kan vi båda liksom. Och sen sällskapet efter det, för de får vänta. Alltså man är liksom bara en stoppkloss där. Ja, men sen när man har de nybörjarkurser, det är så här man måste komma in i golf. Mm, jag gick en kurs för att ta grönt kort. Alltså så här okay. Fyra lördagar typ, eller någonting. Men det gänget splittades ju upp när vi var färdiga. Ja. Det var ju tack och hej liksom. Ha det så bra. Och sen så blev vi medlem i samma klubb och vi spelade aldrig golf ihop igen. Nej, just det. Men där borde vi kanske ha hållit kontakten i gänget och lirat mer ihop. Udda tider där vi inte stör folk. Det är just det att störa folk rätt jobbigt och vara slöfocken i bollen. Bollen bakom ser bara en prick. Ja. Jag är uppe i skogen igen så springer lite boll. Kan de inte slå eller? Nej. Då är någon som... Jag kan. Nej, det är... Vi ska se för kontext. För kontext så är ju Jesper... Vi sa inte det i sändning. Nej, jag sa bara att han var en frivillig golfare. Men det jag menar då att han är på golfresa. Ja, vi ska säga i Dublin. Ja, precis. Bara så att vi har det sagt till våra tittare. Just det. Var han är.
Men det är inte den sporten vi ska prioritera idag. Nej, det tycker jag inte. Nattorientering med dagens tema. Som vanligt. Vi har haft lite tema här den senaste tiden där vi går igenom lite namnsdags... Födelsedagsbarn heter det. Namnsdag, det firar man inte. Det är bara barn som gör. Och idag har vi då Klara Hammarström. Ingen, jag tror Klara Hammarström själv är osäker på vem som är Klara Hammarström och vem som är Klara Klingenström. Nej. Nej. Jo, det tror jag. Klingenström är från Gotland, va? Hon undrar själv. Men var är Hammarström från då? Hon är från Nacka, känns det som. Okej. Ja, men då finns hon är så här blond och glad som bara man kan vara från Nacka. Du vet när man liksom bara är blond och liksom glad. Ja, men du vet vem som är vem. Jag vet att de är två olika personer. Ja. Men den blonda sångaren är väl Klara Hammarström? Sångaren? Men, blonda sångare, det är som är båda är ju verkligen. Den ena är ju inte, båda blonda sångare här. Ja. Men sjunger bara. Jaha. Ja. Jag tror att Klara Klingenström var en mörkårig sångare. Nej. Det här är två blonda sångerskor som dök upp i allas människors medvetande samma hundradel. Ja, då har jag verkligen inte koll på det. Nej, men grattis till båda preliminärt. Ja. Verkligen. För de ses ibland, hur var det nu? Har vi bytt fassa vissa? Ja, men de kan ju verkligen låna varandras gröna kort. Det gör ju ingen. Ingen golf-idé och flygs emellan. Inget problem alls. Nej, hur lugnt. Alltså, ett grönt kort är kopplat till golf-idé. Ett golf-idé är kopplat till ett personnummer. Ja. Vilket är bra då för dem. Men för mig är det väldigt dåligt. För ibland så kan jag ha någon som är född 71. När jag är född 88. Ah. Det är svårt. Att... Just det, man går lite kobent. Haltar som du. Just det. Men det är väl extremt låg koll på golfiden. Ja, det är det verkligen såklart. De vill bara pengar. De drar in. Helt vanlig cash. Men är det bara de som förlorar då? Vad sa du? Är det bara de som förlorar? Nej, det var en av dem. Ja, det var ju det. Sen har vi även... Nu läser jag innantill här. För det här är faktiskt nytt för mig då. Östers IF... Östers IF fyller år idag. Okej. Okay. Ja, det är kul. Bra. Ja, det, vi släpper det för det är inte... Och, aha, nu ska vi se här. Och mannen som ser ut som Kringland Svensson och Per Frykebrands kärleksbarn Svante Päbo har vi på bild här nu. Det är faktiskt en jättebra lookalike. Väldigt härlig lookalike. Finns det någon kontext med det? Fyller år. Ja, nu minns jag. Nu Svante Päbo var ju väldigt stor. Det där. Liksom bara... en vanlig man. De har bara hajrakt honom. Du är lik två bekanta. Svante Päbo var ju... Det var väl Nobelpriset, va? Ja. Fysik. Som var han som var full i Aktuellt? Ja, exakt. Full. Jag tänkte säga att det var någonting med knark, men det var att han var full i tv. Ja. När de ringde upp honom så var han full. Han var en jävla härlig figur som hade tagit av glas. Och var... Jag tror att problemet är också att ribban är fruktansvärt låg på överraskningar. Ja. Det är som trissvinnare. Ja, verkligen. Alltså, det, om någon sa så här, nu är det fest. Mm. Då hade man ju bara, oho, är jag med om det här? Vilken galen panna. Ja, alla ska ju bara spara eller resa. Liksom. Så att, det är, men otroligt härlig uppsida framförallt. Vad är det tråkigt som man kan svara, tycker ni, när de av en trissvinnare? Alltså, vi måste vara tydliga mot de här trissvinnarna. De måste faktiskt leverera lite mer. Ja. Alltså, de måste bli förkörda som man gör i tv. Mm. Det finns ju tid. Ja. Det finns ju en jävla tid, tänker jag på. Den slösar bort den morgonen där. Ja, nej men verkligen. Jag tycker det är så tråkigt när de så fall svarar alltid. Ja, vad ska jag göra med pengarna? Ja, det finns många hål och stoppar. Alltså, sluta säg det. Ja. Vi har väl alla, det vet vi att ni har. Ja. Men det ska inte, de här pengarna ska vara för lycka. Ja, exakt. Ja, det. Men jag tänkte på det där. Jag såg ett klipp på TikTok med en tjej som hon sa så här. Jag ska vara med i TV-turist så här. Och sen fick man följa med henne. Och sen så vann hon då 5 miljoner kronor. Det var ju jävligt spännande. Och då tycker jag, då löste sig ju innehållet av sig själv. Ja, då behöver inte hon leverera. Men man måste ju ändå utgå ifrån att 9 av 10, de ska hoppa fram 50 lax. 100. Ja. Eller 100. Ja, just det. Inte 100% ska hoppa. Och då tycker jag att man, dels måste man ju ha en någon form av psykologisk fallskärm för sig själv. Ja. Hur hanterar jag det här kapitala misslyckandet? Ja, ja. Som det tyvärr ändå är. Ja, ja, ja. Och hur skapar jag innehåll av det? Mm. Alltså, vad säger jag som inte alla redan har sagt? Jag har ändå haft jättelång tid på mig. Och jag skäl ändå folk morgon. Mm. Sen kanske kunde vara lite mer lullullpriser på toppen. Alltså jag tycker att det är ändå tv och det är glattigt och det är plastigt. Mm. Det är lite mycket besvikelse för en nyhetsmorgon. Ja. Ja, att borde lägga till någon sån här... En cykel. Fransén, middag för 4. Eller, alltså, jag har ingen aning vad folk har. Liksom, vingresecheck. Ja, men det kan ju TV4 lösa. Jag menar det. Någonting. En av 3000 sponsorer kan man gå in med. Få krama vem du vill i talangjuryn. Ja, det är ju rätt för många. Du är också det. 100 000, nej. Eller 100 000. Exakt. David Batra. Lång kram med David Batra. men grattis till... Svante Päbo. Päbo. Ja. Också. Ja. Alltså det finns ett finskt uttryck. Min pappa sa alltid det till mig när man var dum. Mm. Boba!
Nej, jag boopa. Okej. Vad betyder det? Alltså när han säger efternamn nästan fast Täbo, men det betyder träskalle. Aha. Alltså du så här, ja. Kan du svara poopa? Poopa. Nej, jag har hört det. Jag har aldrig skrivit det, hörde du. Helt vanligt bebisspråk. Ja, men det lät ju verkligen som... Inga riktiga ord någonstans. Jag tror att det är... B-U-P-E-E. Bobon. Nej, jag vet inte. Det här är många finska tittare som kan slå mig på näsan. Är poopa AB ditt aktiebolag? Jag hade önskat att det fick. Det hade varit något. Och sen såklart även den härliga slumpen som inte någon kille på internet har missat. Att Beatrice Ask... Hennes födelsedag sammanfaller ju då också med 420. Det är ju alltså Röka gräsdag. Det är ju en otrolig coincidence. Ja, det är jättehärligt. Mm. Det är härligt varje år. Och det är ju en coincidence då för att hon själv... Nu som tittare ser då tweeten hon skrev... Ja. Nej, 2013 kanske. Så kanske det var. Mm. Eller, jag vet inte. Jättelänge sedan är det ju. Den här är ju en modern klassiker. Ja. Och vi som har våra mammor på internet vet ju att det hade kunnat varit vem som helst. Det är inte källkritiken någon dag hos dem. Men hon skrev då, dumt och sorgligt, min första motion i ungdomsförbundet hette Krossa knarket. I den frågan har jag inte ändrat uppfattning alls. Och så länkar hon då till Mariana Overdose Killed 37 personer in Colorado on Thursday of legalization. Jag väljer vilket språk jag vill för programledare. Ja. Och det här var ju då, egentligen ursprungligen var att hon skrev till The Onion. Ja. Det här är en annan sida som en, för att det var ju det, Avionen är ju den här fake-nyhetssajten, så finns den kvar. Det är inte alls tidsenligt. Att man som går, att när alla vet att det är fake så dör ju lite magin. Ja. Men det kan nog vara kvar liksom, för att det finns ju någon sån här humor. När jag bodde i New York så var den ju i fysisk form. Ja, okej. Okay. Lite som en blandare, lite sådär. Så jag visste ju att människor tog den och läste liksom. Just det. Men jag tror den är lite off-internet. Men Daily Current lät ju inte heller helt. Nej, man får gå runt högt upp i tantåldrarna för att få folk som inte har hört talas om Donjen. Och dela det där, framförallt på beslutande position. Beatrice Ask tror jag är Sörmlands hövding. Landshövding. Bor man då i Nyköping då, eller vilken stad? Residensstaden Nyköping i Sörmland. Mm. Men jag tror hon bor utanför Strängnäs i någon typ av herrgård, har jag förstått. Mm. Oj, tror jag. Eller är det utanför Katrineholm? Skitsamma. De gillar Sörmland, de där. Ja. De där politikerna. Är det där man... Nej, min syster bor bredvid... Kots, liksom. Ja, exakt. Göran Persson och min syster bor vid Båven, liksom, bara mitt emot. Hela Sörmland uppbyggt upp liksom, på herrgårdar och gods. Ja. Och skitstäder. Ja, just emellan där. Men det är liksom mycket så. 100%. GV, så förstår vi. GV har jaktmarken. Ah, den typen. Precis så. Vad är det Göran Persson bor? Det heter... Mm. Stjärnhov, liksom. Ja. Nej, men det är något annat. Där Björnlunda. Vingåker. Han är från Vingåker. Det är så det. Ja. Mm. Det är inte därför vi är här. Det är Västra Sörmland, det är skit. Det är öst, alltså, Vingåker är riktigt till honom. Ja, fast mer Nyköping. Nej, Vingåker är mer mot... Och Björnlunda är mer Gnesta. Ja, liksom. Exakt. Vingåker är nästan längst västerut i Sörmland man kommer. Två timmar redan. Sörmlands pärla är ju Malmköping. Okej. Okay. Ja, oerhört vackert. Malmköping. Otroligt alltså. Gud vad ni kan saker. Nu går vi vidare i Köping. Svag fotbolls... ruskigt svag landskap. Region. Ja. Med liksom, vilka som har kommit därifrån genom åren. Kent Andersson. Eller? Ja, Eskilstuna. Det är liksom... Och Sebastian Larsson. Sebastian Larsson, klart. Men det är Andersson som har tagit bort Eskilstuna. Vad ska jag göra det? Vem har jag gjort? Om man tar bort alla människor, det är ingen fotbollsrepresentation alls. Man har ju Södertälje, antar jag. Ja, men det är också Stockholm, region. Och hennes fotbollskoppling, var hon en av de här idrottsministerna som fick det i knät? Nej, det kanske hon inte. Nej, det var väl inte hon, va? Det känns som att hon har haft åsikter. Var väl Liljesson, Adelrot? Ja, just det. Heter hon Liljesson? Heter hon inte. Pappa Lilje. Men på tal om landslagsmålvakt, sörmlänning, Hedvig Lindahl på Marmorbyn utanför Katrineholm. Det här var knowledge alltså. Ja. Hon är också, hon är väl andrekeeper nu i Djurgården? Ja, hon kommer ju inte in till stan längre. Ja, det såg jag på Twitter igår. På grund av pendelstrejken? Ja, hon stöttade ändå strejken. Möjligt. Ja. Jag tror det är strand från jobbet. Hon är ju skadad också, så det är därför. Ja, det är därför hon är andrekeeper, okej. Okay. De slog, var det Häcken? Nej, Häcken med premiären. Mm. Och så var det Rosengård på Grimstad. Ja, Rosengård går ju riktigt knackigt. Mm. Bytte tränare, ja. Mm. Herregud. Det händer en grej i fotbollen, men det ska vi försöka beröra också. Vi gör så att vi går direkt från det här och till det första segmentet som är fototävlingen.
Bra. Vi ska ju räkna ner till den stora finalen av den och vi gör det tillsammans med Samsung. Och nu återstår alltså, här, fan vad fort det har gått, 4. Nej, det är bara 4 kvar. Ja. Så det är veckan ut då, helt enkelt. Och så är det så påminner er som tittar om att skicka in de sista bilderna. För de har chansen att vinna ett årskort hos Dobb. Det lottar vi ut, lottar ut gör vi inte, men det tävlar vi ut varje dag. Och en plats i finalen. Och i finalen, där är det stora priset en Samsung Galaxy S23 Ultra. Det här är 4 dagar kvar. Riktigt man ju. Det är ett riktigt pris. Mm, exakt. Det är ingen jävla trissvinst. Nej, verkligen. En riktig vinst. Det är, med all respekt, så det kommer inte riktigt upp i en lång, lång kram med David Batra, men det är fortfarande ett riktigt pris. Varför en lång, lång kram med David Fjäll, kanske? Ja, det skulle man kunna slänga in utan att veta. Samsung eller? Känns inte så kramig. Nej. Men vad gör man inte för sitt arbetsgivare? Och då är det ju som så att bilden måste ju vara tagen i år då. Den pågår tävlingen mellan den 3 och 24 april. Man deltar genom att mejla in sitt fotobidrag till foto@fotbollsmorgon.se. Du som tävlar måste ange namn, ort och vara den som har tagit bilden samt ge Fotbollsmorgon visningsrätten för bilden genom att delta i tävlingen. Alla de här reglerna står nu på skärmen till som tittar. Vi i panelen i Fotbollsmorgon, vi ska välja en vinnare varje dag för ett årskort och den går också vidare till finalen. Alla vinnare går till final och tävlar där om Samsung-telefonen. Åldersgräns 18 år och man måste vara 18 år gammal och vara bosatt i Sverige för att kunna vinna priset. Fick vi en blick av en redaktionsmedlem här som var riktigt dömande. Ta en bild från Allsvenskan Superettan eller valfri fotorelaterad bild och skicka in den. Och nu ska vi då titta på dagens bidrag. Ja, helt det gillar man ju. Det är alltid, alltid spännande tycker jag. Viktor Eryd börjar vi med här, nummer 1. Denna vackra arena, Nya Ullevi. Nya Ullevi, ja. Den är så, för mig är det där otippat att den ligger i Sverige. Vi ska inte ha den typen av arenaarkitektur. Någon tog ut svängarna där innan, efter kriget. Ja, det är bemärkelse, för den är ju i väg. Men vad vill du ha den då? Vilken öststat eller vill du ha den i? Nej, jag vill ha den i Europa, södra Europa. Alltså. Södra Europa. Jag vill ha den i Italien framförallt, känner jag. Lecce. Ja, exakt. Man vill se liksom Adriatiska havet i bakgrunden, men så ser man liksom Kållered istället. Eller vad det heter. Jag älskar faktiskt den här arenan. Ja. Vad tycker ni? Ja, när du säger det så känns det inte svensk direkt. Men här har ju det som är bilden, ni förstår ju vad som är i bilden här. Vad det är som sticker ut här. Det är bussen. BK Häcken, bussen. Det är staden, de har tagit över stan ju. Ja, det är skicklig symbolik där. Vi ska läsa vad Victor själv säger om motiveringen. Mitt bidrag till fotbollstävlingen representerar hur vardagen ser ut i Göteborg. Utsikten från kontorsplatsen bjuder på inspiration till mig som byggkonstruktör i form av ett soldränkt Nya Ullevi. Dock är det som i verkliga livet. Häckens buss glider förbi i förbifarten och glänser ännu lite mer än vad IFKs föräldrahem gör. Ja. Mm. Ja, du satte ju lika skickliga ord på det här som han gjorde. Det förklarar ju kameravinkeln då, att han befinner sig på sitt kontor. Mm. Jag älskar som sagt arenan. Mm. Jag tycker inte att Häckens buss egentligen är det som är bilden. Om det är liksom symboliken så tycker jag liksom att arenan i sig håller. Den lyser ju bussen, så att symboliken är svår att missa. Ja. Liksom. Ja, jag stör mig. Nu är jag hård här då. Mm. Men, och jag hade inte gjort det bättre själv. Men den här gör ju att man ser hur snett han har fotat. Mm, det är bedrövligt, klart. Så fram med skjutmåttet, Victor. Eller skär bort den delen. Mm. Vi tar ju hellre en kubisk bild, heter det inte. Kvadratisk bild, i så fall. Vi ser inte fasta där, men jag hör dig och ser dig. Mm. Men där höghusen, det blir fler och fler. Ja, det är ett nytt hotell. Jay-Z's hotell där i bakgrunden som är lite snett. Där bodde jag. Är det Swingers? Oj, fredag, lördag, baren. Jaha, det var jag. Dansa in. Det var jag. Det är den nya rosa albatrossen i poolen. Ja, och Jerka och våra tjejer, vi var där på en weekend. Jag säger, I rest my case. Ja, verkligen. Jaha, det förklarar jag. Well, folk var så glada. Sjukt, upptäckare då. Men det var ju också en krydda till bilden. Ja. En liten historia. Vi tar dagens bidrag nummer 2 då, från Elias Ben Chabane kanske. Ben Chabane. Chabane kanske. Ja, här är en helt annat motiv. Ja. Så här lyder motiveringen: vårens första kompislir. Underbart att vara ute med vänner och spela i solnedgången.
Det är vackert, man ser såklart här. Vilken plan har vi? Är det i Lilleholm? Nej. Men det är Vrål, Stockholm. Vi ser ja, det är Stockholm. Men bron är så rak. Ja, det är inte alls Lilleholmsbron. Nej. Nej, precis. Vänta nu, inte... Karlberg. Precis. Eller hur? Det måste vara Karlberg, va? Ja, det kan det vara. Precis. Det ja, men det är otroligt vackert när man liksom får den glödande solen såklart som just ligger det. På i Vasastans. Mm. Fina liksom, skyline. Nej, men här är ju mycket mer min typ av bild. Vardag, verklighet. Mm. Spontan fotbollen. Man ser också på målvaktens placering att han har snabb spelvändning. Eller liksom att de har bytt en crossboll här. Mm. Han är helt väck. Hög igenkännelse på den. Ja. Det rörelsemönstret. Att hans fot mår som min ungefär. Ja, exakt. Det här är... Livets, det andas lite så här framtidshopp och tro på liksom att våren här verkligen. Det, det är... Viktigt att inte löven har slagit ut än. Två, eller tre par kortbyxor mest för att det ska vara det. Inte för att det är det alternativet. Jag spelade alltid... Spelade ni mycket i långa byxor på träningar när ni var yngre och spelade fotboll? Jag körde nog också alltid shorts egentligen. Ah. Man blir ju inte kall om man rör på. Nej, och jag tyckte det var svårt att se fötterna. Men ni, hålla ni, koll på fötterna. Jag vill se vrist. När man hade så stora... Ah. Men hade ni knickers eller det för... Jo, jag hade det. Första året. Men i slutet åkte man alltid över knä. Dog man ju av blodbrist. Ja, men det hade man. Men den tidens mjukisbrallor man hade, som sagt, var de ju så tunga och blöta. Ja. Så det gick ju inte att spela. Det var ju oseriöst. Det är bedrövligt material egentligen. Ja. Ja. Men det var ju samma för alla. Det är, ja, ja, nu visste, går visste inte bättre. Men då var det ju, även i allsvenska lagen, nu vände upp i det. Ja, men jättebra, Elias. Sen är det ju inte, det händer ju inte skitmycket rent sportmässigt. Så här. Nej, men i och med att han förklarade det första liret. Exakt. Så ja. Får det vara lite så här. Verkligen, vi tar bidrag nummer tre då. Dennis Tunnell skriver så här då: seriepremiär i division 5 startar 13 maj med derby mot Sveg. Hinner planen bli spelklar till dess? Frågetecken. Ingen som vet, i annat fall får Hede IK spela premiären på grusplanen som ligger till höger i bild vid masten där vi nu kör våra träningar på tills Söderåsen är grön och fin. Sonfjället ramar in den vackra idrottsplatsen. Och här är mitt bidrag till fotbollsmorgons fototävling. Ja, okej. Okay. Sveg, Sonfjäll. Ser riktigt kämpigt ut. Ja, alltså jag trodde fjället där Sonfjället. Jag trodde mer att det var en båt som hade täckts med, med byggplast. Ja. Nu ser jag att det heter fjäll, ja. Hade man fått gissa vad det här var för någonting så hade jag inte trott fotboll. Eller jag ser ett mål långt, långt bort. Ja. Ja, där. Nej, men jag hade nog trott sån här uppställningsplats för lastbilar eller någonting. Just. På någon industriort. Liksom. Ja. Ja, det är olika liksom, förutsättningar i fotboll i det här landet. Så är det ju verkligen. Men jag är lite förtjust i den här typen av bilder. Ja. Så att säga. Det här är väl lite och du har rak skyline, som du säger. Du är ju raka bilder. Just det. Ja, jag är väldigt förtjust i det också. Jag har tänkt på varje gång jag har lyssnat och inte varit med själv. Då har du ofta haft liksom, just... kritik mot kvaliteten på hur rakt det är. Det är så lätt att se. För jag kan inte se någonting annat. Och då, vem är jag att uttala mig? Min tjej blir rasande varje gång för att jag alltid lyckas få... Jag vet inte vad det är för fel, men det är, jag tror att det är underifrån. Eller något. Ja, det är en sån där... Hak. Det är ingen inlärningskurva heller. Man blir arg fort efter det är så, år. Det är som myggans golfande. Ja, precis. Det är inte bättre. Det är bara upp. Lägg ner bara, exakt. Billigare, bättre. Ja, jag försöker visa upp Klara Klingenströms fotolägg, men det hjälper inte. Okej, okay, men nu ska vi helt enkelt kora en vinnare här. Ja. Det här var ju då mellan... Viktor, Elias och Dennis sitter nu på nålar här. Vad känner ni? Jag går emot din rak... Alltså, jag skiter lite. Jag gillar verkligen, alltså jag tycker Ullevi måste få mer cred än vad det får. Så jag tycker att jag kommer säga nummer ett, bild nummer ett med Häcken, bussen och Ullevi. Och står det på egna ben tycker du eller? För nu, du ja, det gjorde du en bevisning, för du hörde ju inte motiveringen innan du förstod. Nej, jag förstod, ja, precis. Jag tycker att den, ja, den är bara mycket fin. Det faller din röst på, helt enkelt. Ja. Jag tror jag vill säga två eller tre, men det får bli nummer ett. Jag tycker den var... Det var mest fotboll på något sätt. Ja. Tvåan är mest fotboll. Ja. Men det var tyvärr lite actual fotboll på planen. Jag hade behövt lite mer i den bilden för att jag skulle bli glad. Jag tycker jättan liksom. Jag håller också. Ja. Alltså Elias har en bra bild egentligen. Mm. Men det är någonting, alltså det här konstgräset måste vara grönare. Ja. Klar att fylla upp den här bilden. Ja, då, det skulle vara fint om någon hade solen i ögonen där och han tog det lite för sent bilden. Mm.
Det är väl klokt, det är rimligt, det är då man får plantid såklart. Efter jobbet liksom. Ja, 03. Nej, men jag hör er, och det spelar egentligen ingen roll vad min röst faller på, men när du säger det, det var mycket härlig info i bild nummer ett. Så vi gratulerar väl Viktor Eryd helt enkelt. Mm, det gör vi. Till såväl ett Dobba-abonnemang som en plats i finalen. Ja, men då får du fan shapea upp din beskärning. Ja, nästan. Ja, verkligen. Ja, hon sitter där på kontoret på den här kollen på den här balkonghyllan. Ja. Liksom. Och så svårt att hänga ut genom fönstret och ta till det. Snälla människa. Ja. Vi tackar Telia och Samsung som är med och sponsrar Fotbollsmorgon. Tack och bock, säger vi. Och så går vi vidare. Vi ska gå igenom gårdagens matcher då tillsammans. Vilken följde ni hårdast av de två Champions League-kvartalerna? Bayern på stor-tvn. Mm. Så men jag tycker inte nästan var ju, det var ju roligare. Ja. Alltså spännande. Ja, verkligen. Ett tag. Jag åt en avsmakningsmeny på en japansk restaurang i Vasastan. Mm. Så jag följde inte matcherna mer än på någon tanke för situation. Blev det ett par, det har hänt att motsvarande, kanske med lite lägre budget, men att man har ett par längre toabesök då, bygger upp telefonen. Ja, nej då. Inte så. Inte det? Nej, jag hade inte tid. Det går så fort, man finns så många rätter, du vet. Du vet hur det är. Nej. Det är liksom en bit per... Ja, exakt. Det var ju liksom så mycket sake, så det var inte klokt. Det var både varm, kall och stark och svag och syrlig och söt sake. Olika, mycket sake. En enhet per tugga. Ja. Ja, det är det vi... Ja. Så frågar inte mig om fotboll. Frågar mig inte om närminne eller om syn. Eller om det senaste året egentligen. Nej, men vad härligt. Bra, då är det jag. Samma skulle jag säga. Jag kollade på telefonen på vägen hem från ett gig och följde primärt samma match. Men det är ju mer... det var inte, det är så, återkommer så jävla synd att man inte kan se att de ligger samtidigt. Ja. Det är så himla, himla synd. För det gör ju att man inte kan följa någon ordentligt, tycker jag. Men det måste vara slut snart. Ja. Jag gissar på det. Det kanske är en av grejerna de vill lösa med det nya upplägget. Ja. Det vet jag inte. Men vem tjänar på det? Ja, man mår så bra liksom, i gruppspelet när det liksom är en match bort i öststaterna med en tidig avspark. Ja. Ja, men i gruppspelet också, då, när de ligger flera, då är det också mycket lättare att prioritera. Ja, verkligen. Men här är det ju, båda är ju pissviktiga med mitt eget huvud. Liksom. Ja. Ja, men exakt. För liksom Dinamo Zagreb mot Pilsen, eller Dinamo Zagreb mot Barcelona, skiter man ju. Ja, ja. Alltså. Exakt så. Vi börjar med, ja men det blir ju Derby della Madonnina, det kommer jag aldrig att lära mig. Vet du varför det heter det? Berätta. I Milano så finns det liksom ett helgon som är liksom Madonnan. Mm. Och den liksom är på taket på en hög byggnad, vet inte vilken, någon kyrka tror jag. Mm. Så är det som en Madonna som är avbildad. Och ingen byggnad i Milano får byggas över Madoninan. Eller Madonna. Och det är därför det liksom, hon vakar över staden. Aha. Och därför är det Derby della Madonnina. Är den jättehög? Nej, inte så hög. Nej, så alltså, det finns inte så höga byggnader. Nej, alltså, det är inte liksom att den är liksom lika hög som det Swingers Hotellet i Göteborg. Nej. Utan, jag skulle säga det. Lyssna där i Göteborg. Det är, bara... så det är vackert på det sättet. Men så, det var ju din drömsituation med Derby där såklart. Ja, men det är också tråkigt att alltså, någon av dem kommer såklart gå till final. Men det är ändå någonting beklagligt med den typen av match sker när båda är så kalla. Mm. Ja, nej, visst. No. Alltså, ja. De tar det nog ändå. Alltså, det är så ovanligt. Såklart, alltså, såklart. Nej, det är skithäftigt. Det är skithäftigt. Men man ser ju inte framför sig på något scenario att man ska kunna slå City. Nej. Det är ju liksom exakt. Det känns som det är B-slutspel. På ett sätt. Men de kanske gaskar upp sig. Vem fan vet jag. Mm. Och det är ju bara en match i final. Och det är ju alltid liksom, det kan. Man säger det, men i år känns det ju jäkligt. Var går finalen? Istanbul? Nej. Istanbul. Ja. Mm. Mm. Inter har alltså 11 förluster i ligan. Det är ju... Ja. Det är City på 2000-talet. Det är en sinnessjuk Serie A i år ju. Ja. Mm. Där ingen är bra. Som ligger, det är inte ens Lazio som ligger tvåa ju bra. Är de inte det? Nej. Nej. Nej, det är ju... Nej, men underbetyget var sådär 20 poäng efter såklart. Ja. Det är ju, så är det ju faktiskt. Men det är speciellt. Och det ska bli kul att se Derby. Det är en bra att krydda den här gruppsidan att få det i alla fall. Men fram tills nu, alltså fram till kvartsfinalerna, så var det ju härliga uppstickare. Folk pratade om Napoli som potentiella vinnare. Benfica att kunna gå riktigt långt också. De är ju jätte... Jag tycker det är besvikelse i semifinalen ändå. Verkligen. Framförallt Napoli. De mötte ju nu Milan 3 gånger på 16 dagar. Gjorde väl ett mål. Och det har ju inte riktigt varit melodin för Napoli i år. Nej. Det har ju bara smält. Ja, det var en riktig besvikelse och riktigt så här... När de chansen igen, tänkte jag igår. Att liksom inte...
Vilken bit. Alltså även om vi vinner ligan var kul. Och stan ja. Det är det som är så sjukt. Att det är fortfarande det svinstort att de kommer att promenera hem ligan. Ja. Men ändå så är det en bitter eftersmak på något sätt. Men vad, alltså, det är klart att det är en serie anledningar till att Napoli nu har efter den där 4-0-matchen och sånt där. Men vad tror ni är den stora anledningen till att det har grusats nu? Det... Alltså Kvartskeli är ju inte lika het som var. Och Semen har varit skadad. Alltså de har ju levt mycket på liksom, alltså inte levt mycket, men de har varit så extremt bra på grund av så extremt bra individuella prestationer. Mm. Både från Kvartskeli och Osimhen. Och ganska lite kvalitet bakom kanske. Ja, men så har de, och nu framförallt när de skulle avgöra. Så det var både Anguissa som har varit jätteviktig på mittfältet och Kim Min-jae avstängd. Ja. Så att, ja. Nej, men oavsett så känns det... När det var crunch time så var de inte där. De, nej, och så har Milan lurat en lite grann. De är ju bättre än man tror. Alltså, de har varit så jävla dåliga år. Mm. Så ja, verkligen. Jag ställde in väldigt mycket på att Napoli skulle leka igen där. Mm. Ja, ja. Men sen kom man på att Milan är ju... De då liksom rätt bra regerande mästare uppenbarligen. Så där tror jag i alla fall underskattar dem lite grann. Även Napoli gjorde. Ja, men kollar man på Napolis liksom, eller på Milans startelva, så är det ju liksom ingenting som skrämmer i en Champions League-kvartsfinal. Nej. Så är inte det alls. Alltså verkligen inte. Och framförallt inte liksom den formen de kommer från ligan också heller. Så nej, är det liksom inte på en så här, ja det här kommer nog, ja det var 100, eller verkligen kändes som 80% liksom Napoli ja, och vidare. Mer, nej, verkligen. Jag kände mig helt övertygad. Men det var ju så börjar matchen, ser man, de är ju streetsmarta och liksom Napoli går på det där hela tiden också, tycker jag det känns som. Lite storebror, lillebror. Ja, men jag undrar liksom vad det gör. Alltså, jag tänker, man exakt, just med historia. Att liksom ha en Maldini som sportchef bakom sig i det, är så här. Nu är vi på San Siro. Vi är fucking Milan. Ja. Och jag heter liksom Maldini och jag är sportchef här. Zlatan finns liksom i katakomberna. Den typen av liksom bara så här, lugn nu. Mm. Vi är Milan. Och då kanske Giroux erfarenheten också verkligen kommer till sin rätt också. Man kan ju skratta åt att det är Zlatan, Giroux och med Rebic. Det. Ja. Det är ju inga unga tuppar så. Men i de här situationerna så har de vunnit saker. Mm. Och de, som du säger, de vann ju så sen ligan så sen som i fjol. Mm. Det kanske, då kanske man spänner musklerna lite grann. Mm. Och den 4-0 nere i Napoli innan. Mm. Jag menar, det satt ju det. Så. Ja, det exakt. Det var ju jäkligt. Satt ju tonen för de här två mötena. Timing, liksom. Ja. Och sen, men Napoli är ju så här, det är lite liksom, ja, inga jämförelser övrigt liksom, men lite av Italiens Bayern, att de skiter ju ner sig. Mm. Alltså, så är det. Och det är liksom, det är en loserklubb i grunden. Och det syntes. Ja. Det är tråkigt. Men tror ni nu, vi säger då att de löser ju ligan. Hur många matcher är det kvar? Ja, men det kan vara en 8-9. Ja, sånt. Det kommer ju med lösa oavsett. Så tror ni de blir sönderplockade då? För det, alltså, det känns ju så, eftersom det är så... Jag antar det, men samtidigt, de har ju hållit sig bra tidigare år. Mm. När de har varit liksom Europas hetaste, roligaste, häftigaste lag. Mm. Men de har heller inte haft en sån som Osimhen eller Kvartskelia. De är ju liksom, de är ju där uppe. Alltså det är ju City-läge så att säga, i vilka som vill ha dem. Förut var det ju liksom en... Ja, det var ingen som, jag vet om Belgien där. Dries Mertens var inte aldrig liksom på gett till Real Madrid. Nej, jag det var hyllan under det, och, klart. Och Insigne var ju stadens son på ett annat sätt. Mm. Så att, men jag tror att de kan bli uppköpta. Och sen så är det ju väl, det är Laurentis, presidentens liksom stora problem ju. Att han säljer ju sitt lag varje gång det går bra. Mm. Men här kan du ju verkligen få in... En rejäl summa pengar på de två. Ja, alltså det är ju... Och investera om 8 spelare. Det är absolut 1 miljard per spelare om går till England. Mm. Ja. Ja, verkligen. Påminnes någon gång om när Tottenham, vad de gjorde för... Ja, just det. Bale-miljarden. Precis, Bale-miljarden. Det är också... hur svårt det är att någon som har fått en enorm summa pengar, det blir lite som en triss miljonär. Ja. Att det ringer en investerare så här... Ja, det är väl väldigt lätt att gå fel i det också. Så det är klart att det är gott med pengar. Men den pressen också, när man då ringer upp till klubbrygget, då vet ju de att nu har du 2 miljarder. Men det vanligaste är att man går fel. Och så klassiska via pengar utav dem. Mm. Men också, man kanske ser på det längre perspektiv. Tottenham borde tänkt på det 5 år. Ja. Men de tänkte ju direkt Champions League. Mm. Och då börjar det liksom. Mm. Just det. Men då ska man nog tänka, nästa år är vi rätt dåliga, för Osimhen är borta. Men om 2 år, då är vi tillbaka igen. Liksom. Just det. Tror jag. Men det är ju väldigt lätt att vara... Det är ovanligt. Och Osimhen köpte, han fick ju mycket kritik när De Laurentiis plockade Osimhen från typ, kan det vara Lille va? Ja, något sånt. Eller Lens, eller från Frankrike i alla fall. Någon liksom mittenkulle. Betalade ju jättemycket. Jag tror de betalade liksom, om det var 60 miljoner liksom euro för honom. Och då var det så, men fan, det här var ju... Mm. Men sen så blev det som det blev. Det slog rätt. Ja.
Kvartskilla tror jag inte var lika dyr, så att säga. Nej, exakt. Han såg med den här landskampen i Sverige. Ja, just det. Där... Det var roligt att vi som nation hade koll på honom. Ja, nej, men vi har blivit krossade av honom förut. Ja. Behöver inte berätta om det. Som att man har liksom, han är vår grabb. Ja. Det är så känns det. Det är min kille. Och det var ju bara flyt. Vi har också blivit krossade av David Healy. Piss i dag. Ja. Sverige är ju piss, liksom. Vad hände med honom? Han gick inte till Napoli. Men undrar om det är, om liksom, om Petter Hansson är stor i Grekland, ja, av den anledningen. Liksom. Precis så. Vi såg Petter Hansson. Mm. Ja. De sitter nästan fotbollsmorgon i Grekland och bara, ja, han är scout nu i Sirius. Ja. Han koll på det. Det är så svårt det med lokalbefolkningen när man pratar om fotbollsspelare. De ljuger ju bara till dem. Ja. Liksom, åh, Petter Hansson. Ja. Så, så uppenbart, liksom. Ingen aning. Tomheten i ögonen. Ja, ah, Petter Hansson. Mm, mm. Match nummer två då, på storskärmen. Igår så sydde de ihop säcken helt enkelt. Då, och, ja, verkligen. Men, och, vad tyckte du om matchen då? Nej, men det var väl... Alltså, Bayern München missade för mycket. Mm. De hade ju lite lägen i början. Mm. Och sådär. Och sen City var väl lite skakade. Alltså. De var lite oroliga, men, men lite skakade. Och sen så är de ju bara större, starkare och bättre, tycker jag. Mm. På något sätt. Också storebror, lillebror. Ja. Visar tydligt liksom, var skåpet ska stå. Mm. Men Bayern München var, jag vet inte, Tuchel är, han är inte så likable. Nej, definitivt inte. Tillbaka igen på det där lite skrikiga, världen mot mig och liksom, ja, satt när jag stod upp och fäckte med armarna och höll på liksom. Skönt, det måste, därför man aldrig kommer bli något bra på någonting överhuvudtaget. Men jag måste avundsjuk på att vara tränare utan jobb som lämnade på god fot på något sätt. Alltså förstår du den där situationen att så här, vem som helst rycker i mig nu. Ja. Men, och sen så tar man ett jobb och så är helvetet igång. Ja. Liksom. Varför var jag inte bara ledig? Varför var jag inte ledig? Hade ju lön och allt. varför ska jag hålla på och jobba? Det var himla onödigt. Och ta en sån här superjobb som var i München, borde vara självspelad piano. Ja, han skulle ha ställt sig där och bara... Dansa in sommarlovet och sen köpa lite spelare. Det skulle ju vara kul där liksom. Otrolig press att komma in liksom. Om man sparkar någon som är så framgångsrik som han ändå var. Det var ja, liksom bara så här. Ja, det finns en väg och det är ner. Ja. Jag har ingenting här alltså, att överraska mig. Nej. Men alltså, tar de trippen så är, går det ändå argumentera för att ja. Det kan, jag hade Nike också gjort. Ja, ja, visst. Ja, det... Men när man satt, när Tuchel satt med sin fruga och dividerade. Mm. Så tror jag inte man tänkte det här scenariet. Nej. Man byggde upp massa så här, det kan gå så här och okay, så här. Men åtminstone har vi ju, nej, nu har du ingenting. Nej. Tyska kuppen, nej. Mm. Det... Nej, du kan tappa ligan också. Ja, man vet ju inte hur snacket går, men det, sånt här påverkar ju också. Alltså att det slår ner truppen liksom. Ja, att det, jag tror inte de älskar honom liksom. Och så när Pep kommer dit också och så här, kramar om och ser, alltså, han kramar ju honom så hårt liksom. Ja, verkligen. Obehagligt. Mm. Ja, men också just att det är Pep som varit där. Och överlägsen blick. På. Ja, och ligan är inte alltså, jättekul. Men det är de ju mätta på. Mm. Så det här var ju det man kunde ge dem som morot. Ja. Så att nu vet du fan hur det går. Visst lärde sig Pep tyska innan han gick dit? Var det... Det var engelska var det i New York uppe här. Ja. Så att jag antar att han körde tyska, ja, jag tror att han kunde tyska också. Det, det verkar ju vara något sånt. Mm. Men ja... Jag vet inte, nu är det ju kvartsfinal så det kanske inte kommer att liksom, ha samma... Liksom, men jag får lite kariusvibbar av Upamecanos dubbelmöte här. Mm. Avslöjades på något vis. Ja, men nästan att man inte ska spela honom. Typ. Om man, alltså, det måste ju ha synts någon gång i veckan. Mm. Du är ju inte i slag. Det var ju där, såg ni inte var ett rött kort där som det är draget. Precis. Det var ju liksom, där kände man ju att nu är det jobbigt. Ja. Det är jättejobbigt. Och så just att alltså, dobbarna fäster inte. Det är ingenting som funkar liksom. Den här trillningen är... Han är liksom är allt inte man inte... Bayern München är. Alltså det är liksom... Han är raka motsatsen mot vad Bayern München ska vara. Ja. Alltså det är liksom lite fladdrigt. Han skulle kunna spela i Dortmund. Ja, på ja verkligen. Det passar den typen av liksom klubb. Ja, men när hade de... Nej, men han... Men det är bara Häng och Hummels som gick bara för ett par år sedan. Det var ju stabilt. Mm. Sen dess, alltså, jag vet inte. Niklas Syljeb får man ju inte liksom... Nej, inte alls. Man blir inte blåst av stolen. Nej, men och som du säger, man tänker ju att Bayern München ska ha... Att man ska kunna lita på att det står två tyska härörare. Vad heter det? Övrare. Heter det? Gör det. Nej, inte. Härörare. Värsta språket. Ja, löser vi pausen. Ja. Nej, men Tyskland generellt har lite problem med mittbackar. Mm. Nu är inte han tysk, men jag menar, det finns väl få. Ja, det var ju Mats Hummels som var bra, sen är det ju svårt efter. Lidan startar han fortfarande? Nej, han är tre nu. Fortfarande snyggast i laget. Jo, precis. Mm. Det är bra för honom. Nej, men så då har vi den semifinalen. Man får ju hoppas att det blir lite mer dramatik nu. För det var ju, det visste man ju inte, men det var ju dött efter första. Mm, ja, verkligen.
Det var tråkigt. Helt ganska tråkig vända. Jag var ju liksom inte jättebesviken på att det var just igår jag hade bokat bord. Nej, så säger det. Du missade alltså, ju du var för, rätt. Det är verkligen inte så här, bara, det var ingenting som skulle kunna överraska här. Alltså det skulle vara om Benfica hade gjort 1-0 tidigt liksom, och kunde ha gjort liksom vänt det där, men det. Men Inter kändes liksom starkare från första bollen liksom. Okay, Benfica försökte verkligen, men de kom ingenstans. Nej. Sen var det kul på slutet där. Att körde på och gjorde mål och kom tillbaka, bölja lite grann. Men det var väldigt uppgivet. Sen var Haaland-straffen lite stökig. Just det. Mm. Jag tyckte det var mycket, jag är ganska irriterad på det där, sparka på straffpunkten och gå in och förstöra. Ja, just det, liksom just det. Väldigt mycket sånt. Jag gillar ju den här idén som jag har lanserat. Jag har verkligen inte gjort det. Jag har tagit en annan tanke och sagt att det är min. Mm. Nej, men alltså, att jag tycker straffen ska vara en död situation. Alltså jag tycker verkligen så här. Nu är det alltså, typ som i hockey. Att man, liksom, att man inte ska kunna rusa in. Nej, man tar bort alla. Ja. Alltså så här, man får, nu är det straff. Det är fan inte dumt. Nej. Man slipper allt sånt där skit bara. Ja, för det är så himla tråkigt när straff går om för att någon... För det, man vet ju också, det är precis som inkast. Det har ju inte varit ett rätt inkast sen... Nej. 2001. Nej. Och samma här också, att vill domaren att den ska dömas för att ett steg är över linjen, så är det bara att göra det. Men sen de har förstört också, i och med att de har lärt sig att putta på straffskytten, skrika ens. Alltså det blir så larvigt mycket. Ja. Och det är man får inga kort för det, så bara kör på. Ja. Det är också så konstigt. Verkligen, verkligen. Det borde ha kort när det där händer. Liksom. Sparka straffpunkten, om det är rött kort. Det borde vara rött kort. Ja. Superenkelt. Liksom. Var, det är perfekt. Men rött kort från straffet, så man får inte stå i mål. Nej, exakt. Sätter en kniv i bollen, nej, det är inte ens gult för det. Det är liksom okej någonstans, för du har fått en straff. Då ska du ha det här liksom emot dig, verkar det vara. Liksom, det är jättekonstigt. Jag tycker, alltså straff generellt, alltså, nu blir det fotbollsfilosofiska rummet, men straffar, behövs straffar i fotbollen? Helvete, vad stor fråga. Ja, men jag förstår vad du menar, men det är liksom, det är för matchavgörande. Jag har samma tanke kring hans. Jag tycker att vi ska ta bort hans, om det inte, alltså, eller på något sätt ska det vara, om du försöker rädda bollen. Men det är så här, jämfört med vad andra förseelser som leder till straff. De är ofta grövre också, i de här frisparkssituationer liksom. Så är det så himla ofta att, så här, att bollen studsar upp här. Vad spelar det för roll i ett inspel? Liksom? Jag tycker att vi ska slopa den regeln helt och hållet. Jag håller med. Jag lyssnade på någon podd för länge sedan, Guardian-podd eller någonting. De hade någon idé som var kul med indirekta frisparkar istället. Ja. Alltså öka den mängden i straffområdet och ta bort straffar. Och sen bara straffar, tror jag, var innanför den sista. Alltså, kan man göra en lösning som, kommer ihåg, det heter frilägesutvisning. Ja. Nu heter vi målchansutvisning. Mm. Ja, det blir, alltså, då förut var det automatiskt rött kort om det bara var nära fri. Mm. På samma sätt på straffar. Mm. Alltså om det är en målchans, då blir det, om det verkligen är ett obvious exakt. Mål, stoppa mål också, då är det straff. Precis. Så om någon är på väg ut ur straffområdet i hörnet. Indirekt frisback. Verkligen. Mm. Och det större med straffar också är att det fuckar så himla mycket med skytteliga statistik. Ja. Att det är så här, men 60% av dina mål är från den här punkten. Räkna mycket. Nej, exakt. Ja, bra, nu har vi gjort om lite regler. Det är skönt att man kan bara göra det ibland. Spikar vi det. Kul för Reinfeldt får lite hjälp på traven. Men ska vi ta de här skandalbilderna då? Det här såg jag först i morse. Det är ju helt jävla stört alltså. Du får berätta för mig. Mm. Det här är ju då Benfica-supportrar som... Det ser ut att vara orkestrerat då. Kastar ner bengaler ner på... Interfans. Ja. Det är många. Jag vet inte. Tvåsiffrigt antal ser det ut att vara. Liksom. Ja. Oj, jävlar. Okej. Okay. Hur... Har ni hållit en sån där? Ja. Hur stor är den och hur, alltså... Stafettpinne. Ja, alltså lite mer längre. Den referensen har vi inte skitmål. Stafett. Men som en purjolök då? Ja, tack så mycket. Ta bort blasten på purjolöken. Okej, en varm purjolök. Sörmländsk purjolök, dock. inte en skånsk. Nej, men... Okej, det här ser man ju bättre på mängd. Alltså, det där ser inte bra ut. Ja, vi gör det. Jättebra. Bild från Tancredi Palmeri. Ja, nu ska vi se. Mm. Ja, det är dumt. Tre, fyra. Ja. Fem, sex, sju, åtta. Nio, tio. Ja, bra räknat, Robin. Ja. Men det är... Du sa två siffror. Du löste precis två siffror. Ja, det var... Kåsut. Med minst tre hörner. Det där är ju såklart, alltså, framförallt om man sitter och får en bakifrån, man har ingen koll. Nej, men det där är ju ovanligt, hoppas jag. Ja. Hur... Champions League är ju definitivt jättevanligt. Ovanligt. Just det, och man ska inte placera fans som kanske heller. Nej. Men jag tycker kanske inte att det är de som har gjort störst fel. Det är ju helt efterblivet.
kasta inte brinnande mycket, saker. Vad mycket sektioner fick Benfica-fansen. Ja. Det känns som att de får bara tårtbitar i Champions League. Just det. Det är min helt övertag. Ambrosia-kaka, känner jag på. Ja, just det. Kommer det. Är det liksom som en toskaktig grej? Typ? Nej, men det blir, jag tror det är en äcklig liksom, frukt och skit i. Ah, okay. Vi tar avstånd från det. Mm. Vi kanske återkommer till kaksegmentet. Jag är inte omöjlig på det. Sju sorters. Mm. Ja, just det. Precis. Mm. Jag bockar av 7 stycken. Vi har lite headlines. Förlåt. Vi har lite spel. Ja. Vi har lite spel. Underbart. Jag gissar Myggan att det här är ett utkast gentemot helgen på ett stryktips. Ja, precis så. Gjordes igår lunch. Ja. Så hade vi en full omgång nästan då, championship, igår. Vad var det, sitter du på kontorsplats? Eller sitter du liksom... Kontorsplats var igår med ganska mycket olika fönster uppe. Mm. För att det är klurigt att ta det på skadesituationen överallt i championship. Det mörkas. Mm. Det är bara... Kan det vara 3 matcher kvar något, va? Det drar ihop sig. Tror du 8 april eller sånt där som det är? Om det är 7 april. Åh, jävlar. Förlåt, maj såklart. Mm. Så det är ju väldigt snart. Så om vi börjar uppifrån så tror jag att det där är kupongens säkraste match. Jag tror liksom Liverpool är igång och vinner hemma. Och någonting hemma har inte vunnit nu på, jag tror det är 12 matcher. Mm. Sen har vi ju den här Leicester med ny tränare. Måste börja vinna. Wolves väldigt lite att spela för. Men det har någon form av formtopp som kommer nu här på senvåren. Så jag tar min helgardering och lägger in den där. Lite fek kanske. Just det. Match nummer 3 är lite samma sak. Alltså de vill ha formlag nummer 1 i Premier League mot Brentford. Som är lite on the beach som de säger. Men med det sagt, hemma har de ju varit jättebra. Så jag krysset ska med någonstans. Fun fact om den här matchen. Jag ska dit. Du skulle dit, det sa du sist. Ska du se något mer också? Det var bara den. Nej, kanske ska det något lower league match. Ja. Men den här ska jag ju. Ja. Ja, men det var ju typ. Bra att veta hur det ska gå också. Ja, verkligen. Ja, men jag tror att du ska lira på Ollie Watkins mål. Ja. Som han gör i varje match. Varje borta match. Det är en rolig hund. Tror du att det är en att han har fått liksom, något solsting? Att han inte är så här bra? Eller jag tror att... Ja, det är garanterat. Ja. Garanterat. Och nu blir det nog överpris här. Ja, just det. Nu kan väl Tottenham gå in och bara liksom... Har jag fel? Har han, kom han fram i Brentford? Ollie Watkins. Ollie Watkins genom Brentford. Det är nog mycket möjligt det också. Bara känsla. Ja, jag tror också det. Han är ju sån här som inte har varit i någon akademi och sånt. Han kommer ju typ från... Lite late bloomer ju. Ja, exakt. Han är 27 tror jag. 95, 96. 95, 96. Ja, men det kan nog vara Brentford. Mm. Typ i championship-åren där. Att han måste, ja, men precis. Ja, det är det jag tror, kan vara så. Royce grabbar, Crystal Palace. Krossade Everton. Mm. Jag höll Everton i handen förra veckan. Och det var därför fick jag 12 rätt. Så det ska jag inte göra om. Nej. Det är Crystal Palace som gäller. Just det. Birmingham. Också sådär formlag. För sent, men det spelar ingen roll. De hamnar i mitten och det är ju skitsnyggt jobbat. Rotherham här, det är ju... Det är väl så att Bristol City... Det är ganska kul med championship-tabellen. Vi kanske kan ta upp den en vacker dag och kolla på den. Mm. För där är ju gänget som inte åker ner och inte... Nej, de gör ingenting, de killarna. Cardiff krossade Watford igår 3-1. Bicicletas bland annat. Och de fortsätter med det mot Stoke som är bra form. Men ännu en gång, där är två lag som inte har någonting kvar. Och Championships första bicicleta någonsin. Ja, men i stort sett. Det var mycket kul igår. Ja. Coventry som kommer till nu hade ju en kvittering i 95 deras målvakt. Nej, vad trevligt. Mot Blackburn. Det var alltid kul att se. Och sen var ju Andy Carroll igång och mål och utvisning. Han spelar fortfarande det. Ja, mål och utvisning inom samma typ kvart. Liksom. Det kan man ändå uppskatta. Han var i hetluften för något kvartal sen när han, precis. Var det inte mot United han gjorde en otroligt ful tackling i FA-cupen. Så helt onödig. Exakt. Eller vad säger för något kvartal sen? oktober. Träffade komikern Nitte Hallberg igår. Han räknar allting i gram. Det känns också så oroväckande. Jag väger 4 miljoner gram. Jag ska inte prata i sådana här. Nej, det är så. Watford då fick lite stryk, så jag tror Halt kan ta det där. Swansea på gång. Så har vi Preston Blackburn. Preston i superform. Torskade dock igår mot Swansea. Men jag tror att ett kryss kommer långt med det. Wigan är avhängda. Millwall behöver poängen. Det är lite Niklas lag. Millwall. Nu drar det ihop sen. Och man ska vinna den här omgången för att klara sig in i kvalet. Yep. Och sen kan du börja lira reserverna in för kvalet. Ah, okay. Liksom. Så att det behövs kanske 1-3 eller 2-3 till för Millwall. Längst ner där nere, Degerfors Elfsborg behöver jag ett hjälp med. Hur är Elfsborg på naturgräs? Är det naturgräs som lirar på? Ja, det är det ju. Men de är ju, det är svårt att säga, de har inte spelat så mycket i år. Nej. De har ju första matchen för året så var väl borta...
De spelade 0-0 mot Varberg i alla fall i andra matchen. Yeah. På gräs. Yeah. Första matchen var ju kross, törs mot Häcken. Ja, exakt. På konstgräset. Ja. 0-0 mot Varberg, 1-1 mot Varberg. Ja, och sen så var de 5-0 hemma mot BP på konstgräs. Och nu så åker de till. Jättesvår match. Degerfors är ju bra. Alltså kryss 2 tror jag ändå har något här. Jag hade inte vågat ett kryss. Nej, inte heller. Men kanske 1-2 ändå. Ja, om man liksom för det är mycket mål på Elfsborg. Ja, eller hur? Ja. Ja. Så det, ja. Och Degerfors hade 3-1 på Halmstad hemma. Ja. Så tänkte jag att, ja. Nej, men kan det bli en 1-2 där? Förlåt. Drar du dig för gafflar generellt? Särskilt när man ska vara, när man ska komma med tankar. Mm. För det känns ju ganska oseriöst att komma med 5 gafflar. Ja. Mm. Det är liksom som att man, nej, ingen aning, men kör 1-2. Så kanske en gaffel per sån här är rimligt. Över det, då blir det lite oseriöst. Förra veckan när jag satt här så var det fel på den här stryktipsraden. Just alltså, det, var fel vecka liksom. Ja, precis. Och då tog jag den bara för att, kom ihåg jag sa det, jag spelade den rakt av. Vad fick du då? 8-1. Ja, det är inte dåligt alltså. Men du säger någonting om någonting. 8-1 får man ju ofta. Ja, men det är ändå någon baseline på liksom. Det var det. Som sagt, Everton var en riktig sån här... Jag trodde på dem förra veckan, fick det inte alls. Så att jag, hemskt. Vad hittar man skrällen här tror du, om du ska tjäna pengar? Skräll och säker. En skräll och en säker. Liverpool tror jag är den säkra matchen. Ska vi skrälla någonstans då? Det ska vara ett Everton slump, nej. Ja, exakt. Ja, men det är väl sånt där. Det är inte så mycket skrällar här som jag har kritat in än så länge. Vi säger så här då, jag är inte med ettan på Norwich. Nej, just jag tror det är 54%. Igår var det. Så att Swansea är väl skräll i så fall. Just det. Helt klart. Men formmässigt är det inte det. Norwich är jättedåliga. Ja. Det går hemskt dåligt för dem. Ja, jätteintressant. På tal om form så läste jag en grej om Frank Lampard som tränare igår på Twitter. Alltså hans senaste 17 ligamatcher. Jag såg det också. En vinst. Som tränare. Det är en tråkigt fas. Ja, men just när man inte får heller en sån här härlig start som ny tränare, då har man ju ingenting att erbjuda. Alltså, fair enough, ofta slutar man ju, det är lite lurig statistik så tillvida att ofta slutar man ju som tränare med dåliga siffror. Mm. Men nu också får en dålig start. Ja. Då har du inte mycket. Men vilka har Chelsea i helgen? Det är en bra fråga. De har ganska svåra matcher kvar i år nämligen. Det är ju lite... Nu hoppas man ju på att det är torsk varenda match. Man har, det är så skön, liksom, ibland så vill man bara. Ja, verkligen. 7 raka till. Det är ändå liksom, de åker ju inte ur såklart. Nej. Och de kan ändå inte göra någonting av den här säsongen. De är 11 nu typ. Ja, nu kan lika gärna torska alla tycker man. Mm. Det är kul. Verkligen, verkligen. Det finns väldigt lite hjärta i det där gänget, med all respekt. Men det är intressant att det är, ja precis, vad heter han? Den är uppskjuten, det var United egentligen, men de har väl FA-cupen i helgen. Så är det. Så då är det paus för dem en vecka till då. Det går för er som tittar, så går det att scanna QR-koden här, om man vill rygga myggan. Det blir inte det sämsta, om man vill vinna lite pengar. Nej men exakt, och det kommer även upp andelar på vår andelssida. Just där det. Jag kanske har fått ännu mer tid att lägga lite... Tänk på det. Ja, men superbra. Så då är det 5-4, jag lägger in den lappen. Så var det bomben igår va? Bomben igår, då rök vi på, ska vi säga detta. Inter skulle inte göra 3 mål, det blir fel. Och jag behövde ett Bayern-mål. Men Middlesbrough satt 3-1 blev det där. Så att någorlunda nära. Just det. Men vill ni vinna mycket pengar och slippa krama David Bata, då finns det bara ett sätt. Du ryggar myggen. Ja, jag tycker också det. Underbart, nu ska vi se här... Stryktips är ju ett spel då. Ja, det är det framförallt. Jättebra att du säger det. Men vill man rygga här och lyssna, gå in på dob.1/stryktipset. Och som sagt QR-koden om ni tittar då. Oddset, det är bra Niklas att du påminner om det, är en produkt och ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år. Och om du upplever problem med ditt spelande, då finns ju stödlinjen.se till hans. Jag tror som sagt att det var vi förstod. Tack så mycket. Nu kommer championship-tabellen här. Så det här är med att det finns tydliga chok. Så ettan och tvåan igår då, i och med att Luton bara fick 1-1. Så är väl det här lite avhängt chansen att komma dit. Kan vi räkna bort. Det är 46 matcher de lirar. Från Preston upp till Millwall. Pass 11-5. Så händer det grejer där. Precis så. Och då kan man ju tycka att kanske de här Swansea de har liksom någon chans. Men där är lite min teori att det är för mycket att gå om. Ja, exakt. Det kommer skita sig. Så att det är verkligen ett eget chock. Och sen så då har du de här som nu har klarat sig, säg Rotherham. Kan man få ner det den också? Det är 3 som åker ner. Redan, ja, precis. Ja. Så det är ju... Hur många lag i den här serien? Det känns bra för mig. Bläddra. När de lyckades ut den här så fort så ska jag ändå komma med en massa gnäll. Ja. Det är trist alltså.
Vi ser 1-18 som lyssnar helt enkelt. Det är därför vi inväntar. Det kräver ju mycket matte, men det är väldigt tydligt på målskillnaden, märkte jag. Jag satt och kollade på det igår. Att de här liksom typ topp 7 har en jättefin målskillnad. Sen så börjar det bli liksom supertydligt att det här är inte topplagen där nere. Vad sa du? När inleds det här? Playoffen? Jag tror att det var 7 maj som sista omgången var. Så jag gissar på att det är 2 veckor. Det är sent. Ja, det är ett underligt hopp där liksom. Och så lirar väl typ onsdag, lördag då de här mot varandra. Så just det. Inför Wembley-matchen. Just det. Vi hoppas ni tar de 5:e och 6:e platsen då. Vad har ni för önskelag? Min roll är väl kul liksom. Blackburn kan vi ta bort. Ja, alltså det är, ingen någon glädje alls. Ingen som bryr sig. Det är en plats där som ska in. Blackburn är ett litet så här fanslag i Sverige, är det inte? Nej, men det är ett bondlag i England, va, som ingen håller på riktigt. Verkligen, är det väldigt anonymt skulle jag säga. Jaha, men jag trodde att det var lite svenskare på 90-talet. Ja, det kan nog lite vara. Lite stryktipslag och sådär. Ja, när jag var liten, så alltså 95 då, 96, så höll jag på Blackburn för att de vann säkert ligan då, ett år. och liksom Shearer, ja, roligt. Och så höll jag på Parma, de två tråkigaste lagen i Europa. Ja, tidstypiska lag som barn. Nej, men vi säger så här, vi tar upp Coventry eller Sunderland då. Ja, Coventry vore kul. Det var kul med Victor Gyökeres skjuter upp Coventry, tycker jag, eller skjuter upp, men i alla fall slår de till en final, det vore kul. Nästan så att för går de upp. Då fastnar ju han där. Ja. Så att ska han skjutas iväg till ett större lag så måste de ju nästan... Ja, det är perfekt om man avgör en semifinal. Kolla här alltså. Och sen... Nu händer det grejer. Nu ska vi se, nu fick vi upp hela tabellen. Ja. Så att Reading fick ju 6 poängs avdrag för finansiell härva. Ja. Det är QPRs enda räddning. QPR ledde ju Championship i höstas. Det ska man tänka på. De sjunker som en sten. Jävlar. Då ser ni också där att det är verkligen 2 sjok nu. Vi kan väl ta bort... Nästa räknar bort Blackpool och Wigan. Ah, ja. Ur det där. Och då är det ju de här lagen. Cardiff 3 poäng igår var ju alltså enorma där nere. Ja, verkligen. Så att, det ska bli väldigt spännande att följa det här. Och Cardiff får ju då en match mindre spelad också. Exakt. Vilket är ju väldigt... Så de är väl typ klara, tänker jag. Samma sak med Rotherham. Det är därför jag tror de... Men det gick, rent om QPR liksom åker ur nu när de har liksom lett serien i höst. Nej, det är otroligt. Och då med Reading 6 poängs avdrag borde ju också gett dem ännu en till kudde liksom. Och ändå rasar de på. Så att inte Reading också ett sånt skittråkigt publiklag? Alltså, jo, verkligen. Men det är vår svenska spelkontakts svärfars lag. Så han är där går på matcherna. Alltså inte, om man lyssnar och ser nu. Som man hejar på då? Jag vet inte om man hejar på dem, men hans svärfar bor där och har någon form av säsongskort. Eller nu biljett, förstår jag. Men han är inte ägare. Nej, hans svärfar bor där, han åker dit och ser matcher. Underbart. Så när jag hade 13 rätt och han ringde, hade han varit där. Gått till arenan, insett att det var bortamatch. Jag säger mycket om liksom, hur mycket rör sig runt arenan. Runt precis. Man tror att det är Majeski Stadium. Majeski. Vi tar ett litet reklambreak och är tillbaka. Ja, det är bara av sekunder, så sitt kvar för guds skull. Vi har mycket godis kvar att bjuda på denna arla morgon. Gardering. Ja, men det var en bra trailerröst. Stryktipset lördagar 16:00. Tycker inte AIK skapar de här jättefarliga chanserna på det sättet. Sen är det ju, måste vi säga att det är årets, alltså det är en jättetavla Sadiko liksom på 1-0 målet. Han ska ju bara rensa den bollen, men märkligt uppträdande liksom från Bayern-spelarna och liksom när Cifuentes också i efterhand går ut och säger så här, men vi skulle pressa högt. Och man bara, va? Nej, det var 10 spelare som inte gjorde. Då kan man ju se det på någon som liksom vill visa att grabbar, nu kör vi. Jag tar den här löpningen. Det är kanske en liten idiotlöp. Men jag visar någonstans att vi ska göra det så ni fattar. Ja, just det. Vi ska ju vara där uppe. Men det var ju verkligen, alltså, när vi satt och kollade på fighten också så här. Men varför spelar AIK som Bayern? De trycker på hela tiden. Hammarby borde ju bara trycka ner dem och bara gå för första dolkstöten. Ja. På samma sätt som de gjorde det. Få in det där målet. Alltså den ångesten på arenan då den du hade, ja, gånger 20, gånger 100 säkert på arenan. Och sen, fan nu kan vi det här. Nu kan vi börja spela lite lugnare. Eller bara trycka på lite till också. Bara få AIK bli livrädda. Det var helt tvärt emot vad trodde jag skulle få se också. Vad kände jag? Någon som kollade på den så har AIK varit bra? Eller så här,
Alltså, de var helt okej, bara att Hammarby har gjort noll istället. Så att det var en märklig bild att kolla utifrån också. Så här, jag kan göra en skaplig match, men de är inte bäst i världen den här matchen. Så ser jag inte. Nej, men jag ser bara att det är ett lag på plan. Så här. Det är bara de som spelar, så de ser ut som Barcelona just nu. Mm. Alltså, mycket i fotboll handlar ju om psykologi. Alltså, jag tycker att AIK sköter sig väldigt bra i försvarsspelet. De har tålamod hela tiden i allt de gör. De är på tårna, de är mer taggade än Bayern i den här matchen. Det är någonting som händer i Bayerns psyken som liksom inte sitter där. För att varken försvarsspelet eller Bayerns det här frejdiga anfallsspelet sitter ju överhuvudtaget. Och man tänkte så här, såg de inte Norrköpings matchen? Såg de inte vad Norrköping gjorde? För att AIK startade den här matchen med 6 försvarare på planen. Under en viss tid i matchen är vi till och med 7 försvarare på planen när vi byter i nacke. Så... Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Robin Berglund heter jag. Jag sitter här med Niklas Niemi och Myggan. Tråkigt har vi inte. Nej. Solen speglas mot skyltfönstren på andra sidan gatan. Vi har en underbar morgon tillsammans och vi ska fortsätta den morgonen. Vi ska ta oss till den svenska fotbollen. Vi ska prata om de 2 inspelade poäng och 0 gjorda mål på de 3 första omgångarna. Ja, så har nämligen facit sett ut för Örebro. De har fått en jobbig start. Vad är det som gör att den sovande jätten från Örebro aldrig får det att funka? Vem passar egentligen bättre att svara på en sån fråga än huvudtränaren Christian Jädler? Vi lyfter på luren och säger god morgon, Christian. Tjena, hej. Hur är läget? Tack, det var bra. Det var härligt att höra. Är du halv utomhus ser du ut att vara? Jag sitter i utrummet hemma. Fan, vad trevligt. Det blev vår. Det började ju det. Jag sa det här, 2 poäng på 3 matcher och 0 gjorda mål. Det är hårda fakta. Varför har det inte gått bättre? Jag hade naturligtvis många olika svar på den. Men vi har egentligen börjat spelmässigt helt okej. Vi har vunnit XG i alla matcher egentligen och vi har många statistiska värden på plats som vi vill ha dem, men effektiviteten har inte varit där och då är det ju andra sidan bra att hålla nollan, så att 2 inspelade poäng i 2 första matcherna, vilket jag tycker är okej. Brage hemma 0-2 är vi inte speciellt nöjda med. Just det. Är det kämpigt att vifta med XG mot fans, tänker jag, när målen inte sitter? Ja, det finns inget värde i det egentligen. Nej. Mot någon annan än in i gruppen och mot oss själva. Så att vi själva vet vad vi är ute efter, vad vi vill ha. Sen så är det ingenting som vi använder på något annat sätt än så. Nej, just det. Nu ska vi se här. Jag fortsätter med hårda frågor. Axel Kjell, Vitor Gasimba, Marcus Lantz, Joel Cedergren och du, Christian Järler. Det är tränaromsättningen sedan 2001. Nej. 2021. Ja, bra att du sa det. Örebro är inte sena med att sparka tränare, med andra ord. Hur är det att jobba med den vetenskapen, att det har varit sån tränaromsättning på så kort tid? Ja, dels tror jag inte att det är speciellt unikt. Det försvinner ett par tränare varje år och det är den arbetsmiljön vi har. Sen kan man tycka det är bra eller dåligt, men är man med i detta så vet man om förutsättningarna. Sen tror jag att om man tittar på Örebro mer historiskt så är det inte en klubb som har gjort av med tränare speciellt tidigt, utan innan den här perioden som du nämner så satt Alexander Axén, Axel Kjell och Sixten Boström där tidigare väldigt många år. Så att, det har varit en speciell situation de sista 2 åren där egentligen. Mm. Om vi blickar framåt då, Västerås väntar i nästa omgång. Hur viktig blir det den matchen? Hur viktigt blir det att man får på, att ni börjar vinna? Ja, men det är alltid viktigt, det är det vi sysslar med egentligen, att försöka vinna så många matcher vi kan. Så att det vill vi gärna göra redan på tisdag. Naturligtvis vill vi också göra mål. Det skulle lätta såklart på trycket, den här unga truppen som vi har. Sen känner jag ingen panik för egen del. Jag känner ingen stress i gruppen. Vi spelade 11 försäsongsmatcher och gick aldrig mållösa. Utan vi har skapat ungefär lika mycket, men vi har inte fått dit det nu bara. Det kommer, så länge vi gör rätt saker så kommer det att vända. Men det finns ett lugn i gruppen trots allt då? Ja, men herregud. Verkligen. Som sagt, vi har spelat 13 matcher och förlorat 2. Nu har vi kommit lite fel in i det, inte fått utdelning, men andra sidan visat ett väldigt stabilt försvarsspel, släppt in 2 mål på 3 matcher och 2 nollor. Så att det finns mycket som är bra.
Det är väldigt, vilken sida man väljer att titta på. Det är klart att det är väldigt lätt att säga att ja, vi har inte gjort mål, vi har två poäng. Den positiva säger att vi har två nollor av tre och spelat en hyfsad fotboll. Då. Ser man det lite större så bygger vi om otroligt mycket denna säsongen. Jag har 0-2, 0-3 och 0-1 i startelvan mestadels. Och det är såklart att det kommer att pendla. Vi gjorde ett jättebra kuppspel, vilket har ökat förväntningarna på den här truppen som egentligen skulle få mest tid att utvecklas. Så där är vi fortfarande. Det är en process där vi vill bli bättre. Sen är jag fullt medveten om att det kortsiktiga alltid är oerhört viktigt i den här branschen. Och vi vill såklart vinna så snabbt som möjligt. Men du ser det alltså som att ett bra resultat i kuppen kan bli lite av en... Ja, att det kan skapa skeva förväntningar. Är ni inte så bra som förväntningarna ligger? Nej, men jag skulle säga så här att en bra försäsong ger ju någonting åt motståndarna. Och jag upplever att både Jönköping och Östersund har prioriterat försvarsspelet väldigt hårt mot oss. Att man ser att Örebro har gjort de resultaten vi gjorde, de spelmässiga förändringarna som vi gjorde. Och vi har mött, tycker jag, då två lag som verkligen har prioriterat försvarsspel på egen halva. Och där tränarna på presskonferensen har berättat att vi är jättenöjda med ett kryss mot Örebro, och det ville vi ha. Så att, vi har fått lite matchbilder därefter, vilket ju i grunden är positivt att vi har visat att vi är ett bra lag. Men det har gett matchbilder som har varit ganska tajta och svåra. Just det. Var ligger eran målbild? Var ligger gruppens ambition för säsongen? Först och främst, och det viktigaste tror jag för Örebro SK just nu, det är att vinna tillbaks engagemanget från stan. Vinna tillbaks supporten, att man faktiskt vill gå till Bern och titta på fotboll igen. För det har varit mycket negativt kring ÖSK de sista två åren. Så att det är en viktig bit för mig, det är en viktig bit för klubben att visa att vi gör rätt saker. Att visa att vi nu bygger om och vill göra någonting nytt. Och jag tycker att engagemanget från staden har ökat, det är min känsla. Så det är en viktig del. Sen har vi en spelartrupp där många är i en ålder där de vill bli proffs, de vill utvecklas, de vill framåt. Och vi vet om att på en bra dag så kan vi vinna alla matcher i Superettan. Och på en dålig dag så är marginalen inte större än att vi kan förlora. Så att, vi börjar där och ser till att dra den fotbollen i den riktningen vi vill. Och så får vi se hur långt det tar oss. Utöver det sportsliga, vad är anledningen till att intresset har svalnat i staden för fotbollslaget? Fram till nu. Jag tror att det är det sportsliga såklart, att resultaten är ju det vi lever efter. Och alla vill kategorisera sig själv som vinnare, och alla vill vara med och vinna. Och vinner laget så går man och tittar. Det har inte Örebro gjort så mycket de sista två åren. Så att resultatmässigt absolut. Jag tror att det här som du pratade om innan med tränaromsättningen, och man känner att det byts efter vinden, och det finns ingen riktig identitet på klubben längre, och det är den vi försöker bygga nu. Och sen också en konkurrens av hockeyn såklart. Att jag bor ju själv en del av tiden i Växjö och sett samma fenomen här när Öster går dåligt och hockeyn går väldigt starkt. Men alltså, det är kanske en idiotisk fråga, men det finns ju också... Kan man inte dra vinning av varandra på något sätt? Måste det alltid vara ett motsatsförhållande på det sättet? Att det antingen så går publiken och kollar på hockeyn, eller så går man och kollar på fotbollen. Går det inte att få idrottsintresserade att kolla på båda? Eller intressera sig på båda? Jo, och jag tror att de allra flesta som går på matcherna är människor som går på båda. Det tror jag, men du ska locka de här nya publiken, den yngre publiken. Som ska börja gå på idrott, så tror jag att det är lätt att välja det mest framgångsrika. Och hockey är ju ganska mycket, det är ljus och ljud och det är lite mer show, och det är lättare att sätta sig och titta på. Så att, absolut, jag tror att många som har årskort säkert har årskort både på Bern Arena, både inomhus och utomhus, både hockey och fotboll. Men, så det finns nog både och, både en vinning av det, att man är en sportstad på det sättet, men även en konkurrens såklart. Men oss emellan? Knöt man lite näven när hockeylaget åkte ur i slutspelet? Jag är faktiskt inte speciellt hockeyintresserad, så att jag hade inte koll på den kvällen de åkte ut. Nej. Men, det bara dök upp för fans från ingenstans. Jag trivs väldigt bra i Örebro, så att jag ser gärna att det går bra för Örebro på en punkt. Hur är det att liksom, träna en liksom sovande jätte? I liksom en superettan kontext så är ju ni en allsvensk klubb i alla motståndares ögon på något vis. Märker man av det när man kommer till liksom
Nej, men till Jönköping eller om man åker liksom ner till Utsikten. Kommer man med en förväntning som Örebro SK? Inte gentemot motståndaren, inte på grund av klubbmärket på bröstet eller namnet, det tror jag inte. Däremot som jag sa så det är flera lag som har en bra försäsong och det såklart skapar både förväntningar inom gruppen och utåt, men även hos motståndarna som är beredda kanske att justera lite mer för det. Så att, namnet i sig tror jag inte är något påverkan hos motståndarna. Däremot så tycker jag själv att när man jobbar i en klubb som har varit i Allsvenskan så länge att det finns ett, vad ska man säga, ett allsvenskt sätt att vara vi som jobbar där, vilket jag tycker är positivt. Och det är såklart så att målsättningen för ÖSK är att ta sig tillbaks när vi är redo för det. Och då gäller det också att man behåller så mycket av de allsvenska sätten att vara, beteendena och hur klubben arbetar så långt som möjligt. Ja, men jag minns det som, jag är Hammarby-supporter då, och jag minns ju när vi var i Superettan alla år. Och kom ner till Ängelholm så att säga. Mm. Att det är liksom årets match så att säga för att det är Hammarby som kommer, något anrikt. Märker liksom, jag tänkte mig om det påverkade också er. Att ni känner att, liksom, att Utsikten, nu är det Örebro som kommer, nu jävlar, nu får ni smaka era jävlar. Så, för att ni är Örebro så att säga. Jag förstår precis frågan, men jag tror inte den skillnaden är så stor. Det är väl mer när man till exempel nu ska kvala till kuppen och så vidare. Man får ett division 2-lag och Örebro SK kommer, men då blir det årets match för dem. Okay. Men så känner jag inte det som du beskriver det där. Hur gör man, för ambitionen är väl såklart att gå upp i Allsvenskan. Hur planerar man för att hålla sig kvar i Allsvenskan? Alltså hur, vi snackar ändå på års sikt. Vad är receptet för att göra det? Dels är vi inte riktigt där än, utan först och främst gäller det att ta sig tillbaka såklart. Men jag tror hela ÖSK kände ju efter 2022 att nu är det dags att göra någonting annat och vi behöver bygga om. Man gjorde en stor satsning 2022 för att ta sig tillbaka direkt och det höll inte alls. Så att, vi är inne i en längre resa och en längre process där första steget var här att se över truppen, föryngra den väldigt kraftigt, prioritera andra typer av spelare, ändra dynamiken i gruppen och sätta ett annat fotbollslag på planen också. Jag tror att ÖSK var lite örebroare var lite trötta på ÖSK, utan vi behövde visa att nu är det ett annat lag som kommer ut och det är ett annat spel som spelas för att, som jag sa, vinna tillbaks förtroendet igen. Och där börjar vi. Sen tror jag att man över tid får betalt för det man gör, och gör vi rätt saker och jobbar vi i lugn och ro. För vi ser också många exempel på klubbar som HF nu till exempel, som tar sig upp direkt igen och egentligen inte är förberedda för det, och sen så åker man ur igen. Och jag tror att det är mer slitsamt för en klubb att hoppa fram och tillbaka än att faktiskt stanna i Superettan några år, som Hammarby gjorde eller som Norrköping gjorde. De stora som har tagit sig tillbaka direkt och lyckats med det är egentligen Malmö och AIK. Övriga har nästan fått problem. Så jag tror att det är klokt att bygga på sikt, klokt att förvänta sig att saker tar lite tid, men också visa att det finns en ständig utveckling så, och vi behåller den riktningen, så tror jag på att det här blir jättebra över tid. Vad är långsikt? Är det 7 år? Hur långt det tar att skapa den här och vinna tillbaka förtroendet? Nej, det tror jag inte tar så pass lång tid alls, utan jag tycker redan vi känner att det blåser mycket positivt kring oss. Sen förlorar man hemma mot Brage, så vet du hur svart och vit denna världen är, och då glömmer man lätt att vi hade 7 raka utan förlust innan det liksom. Då blir det dåligt. Och så är det, och det har inga problem med. Men när du pratar om långsikt så pratar jag om ett par säsonger i alla fall. Sen om det är 3, 4, 5 eller så, men att vi ska tillbaks såklart. Men jag tror att man mår bra av som förening att se till att växa i en, att börja om och sen så växa i en bra takt. Superettan är ju erkänt liksom svår serie att liksom förutse hur det ska gå. Det är alltid någon uppstickare som kanske kommer från division 1 med en tydlig idé och en identitet som kanske går rätt upp, som Mjällby eller som BP gjorde. Det har hänt flera gånger. Vad tycker du är det svåraste med just Superettan? För att den är ju väldigt oviss, men också då att nivån verkar ju inte vara så hög som att man kan gå med en division 1 liksom trupp rätt igenom serien. Vad tycker du är knixigaste med Superettan?
Ja, men det är en bra fråga. Och nu har jag ju jobbat mer år i Superettan än jag har gjort i Allsvenskan. Men min absoluta uppfattning är att Allsvenskan är lite mer rättvis resultatmässigt. Att det är fler gånger det bättre laget på planen vinner matchen än där i Superettan. Superettan är som du säger jämn. De flesta lagen har ungefär lika bra spelare. Det skiljer inte så mycket. Det finns ingen klubb som, i alla fall inte de flesta av dem, som kan köpa sig till en trupp som är ganska klar att vinna Superettan. Det var väl Östersund och Sirius senast, kan jag tycka, som man kände att de här är för bra. Så det är alltid jämnt. Det skiljer ju stort sett 10 poäng mellan kvala uppåt och kvala neråt. Mer är det inte. Så får du ett streak på 3 raka vinster på hösten, så kan du gå från 12:e plats till 5:e och vara med och tävla. Så att, den är svår. Den avgörs fler gånger än Allsvenskan också på individuella misstag, på lite slumpsituationer som man borde kunna undvika. Så att, den är charmig, lurig och som jag säger igen, den är mindre rättvis än Allsvenskan är. Viktigare än någonsin kanske att skynda långsamt. Vi måste rulla vidare här. Det var jättefint att ta din tid i uterummet, sa du det? Ja, men jag sa det nu faktiskt. Det är dags att jobba. Lycka till med säsongen. Vi vill gärna tillbaka i Allsvenskan. Ni ska vara där, tycker vi. Ja, verkligen. Eller jag tycker det. Det tycker jag med. Tack så mycket. God morgon. Ha det så bra. Morgon. Hej. Uterummet. Ja, det är rikt. Vi ska gå vidare. Vi ska prata lite headlines. Det hann vi inte med i första timmen. Vi pratade mycket golf och kakor. Om jag inte minns. Kakorna var lite för liten del. Ja, verkligen. Vi ska prata kakor nu i 40 minuter. Det här är ju verkligen en headline. Precis. Det här plingade till under sändningen då. Thomas Berntsen, precis som Jesper Hoffman förutsåg här i tidigare veckan, så blir den 52-årige norrmannen sportchef för AIK. AIK gick upp med ett pressmeddelande här nu för bara, det är väl minuter sedan. Ja, klockan 8. Precis. Mitt i vår paus. Var det som så att han satt på läktaren i Göteborg och Malmö? Nej. Det var inte han. Det var hans andra kompis. Jo, han satt bredvid, ja. Ja. Han satt med Billboard och dem. Just det, han är ju från Sarpsborg. Sarpsborg-gänget. Det var av den anledningen han var där. Han satt med sitt Sarpsborg-gäng. Vad lurigt. Ja, jättelurigt faktiskt. Ja. Och kasta ut honom. Han skriver kontrakt över säsongen 2026. Och ansluter till Karlberg från 1 maj 2023. Jag vet inte mer än att han har ju nämnt sig i Fotbollsmorgon då, att han satt på läktaren. Men det är väl bra att få folk på plats. Han är stenhård här förstått. Mm-hmm. Alltså det är liksom inte många fingrar emellan där. Nej. Här kommer det köras med AIK. Spännande. Ja, det låter inte som en dum egenskap i dessa röriga tider för den här klubben. Nej. Ja, men jättebra. Vi lär väl få återkomma kring det här. Det är skönt nu att liksom, de har en sportchef eller vad man kan hålla sig till. Just det. Är inte någon som massa, är han sportchef? Det hade varit så rörigt även för oss utomstående. Mm. Just det. Men Manuel Lindberg, det kom ju igår då. Fortsatt tjänstledig, förlänger den fram till 1 maj. Mm. Så att då har de väl en tjänstledig fram till att Berntsen blir på helt enkelt. Då. Perfekt. På tyskt det blir. Det rör sig även i södra Sverige då. Stuart fucking back. Ja. Fräscht. Men det är otroligt. Det känns nästan... Roy Hodgson. Ja, verkligen. Vad härligt. Men jag har inte hört, eller nu, det här det är min kunskapsnivå kanske som talar emot här då. Men jag har inte liksom hört att han har jobbat sen han var en Kaiser Chiefs eller? Ja. Men det här är ju fint att det är liksom Hans Eklund och Sven Andersson som assisterar. Det är liksom... Mm. Det har inte liksom, lärt dig någonting. San Siro och Sven, det är liksom gamla... Ja, precis. Det är sitt fucking Champions League. Ja. Han har varit där, de har varit där. Inte Hans Eklund kanske. Nej. Det var han i Helsingborg där de var i Champions League. Det kanske han var. Hans Eklund. Oklart. Ja, det var... Nu kan du kunna den truppen på raka. Ja, nu ska kunna sitta här och prata fotboll. Ja. Men, vad tycker ni? Jätteglad för det. Mm. Jätteglad för det. Mm. Ja, men det är ju, underhållning. Ja, tack alltså det. Som du säger, det är liksom Roy Hodgson lösning. Mm. Tar in något som man vet. Han bor i Helsingborg också. Han bor precis. Alltså han gillar att gå runt där i saluhallen har jag förstått. Ja, vad trevligt. Närhetsprincipen känns det som att det var använt när de rekryterade. Men Hodgson är ändå någon form av interim sista. Så som det nyss börjat. Mm. Hur långt säsongen är ute? Det är samma sak här. Det är också en interim här. Så det är det som är tanken nu. Det tror jag. Eller, ja, det låter det får vi hoppas. Eller så kommer det något i sommaren. Det vet jag inte.
Ja. Ja, det här var senast. Han var i Indien 2021, ja. Just det. Här får vi då senaste gången, av alla fall vad redaktionen har hittat, när Stuart Baxter var i rampljuset. Det var alltså i, ja, 2 år sedan ungefär. Mm. Då använde Stuart Baxter i blåsväder ett uppmärksammat uttalande. Man måste bli våldtagen för att få straff, sa han. Just det! Jag kommer ihåg att jag tog hans parti här. Alltså, ja. Det är ju klart att det är mustigt språk. Ja. Vi kan ju inte få, vi kan inte få spark. Eller jag vet inte. Nej, men Indien har ju haft lite problem just med de... alltså, det har ju varit lite av uppmärksammade fall, men just... De jobbar i grupp. Det är det lagret, ja. Just ja. Det. Jag tror att det är platsen och säkert tidsaspekt. Det känns som att det var då också. Ja, det var uppmärksammat. Men också det här med att... Tror ni han visste det? Eller bara, nej, jag tror olyckligt. Men jag hör ju en britt som säger, you need to get fucking right to get the battery. Ja. Men, han är ju i stunden, Stuart. Han är ju, men det är alltså, din lad som uttrycker sig. Mm. Don't mention the war. Alltså, det är att lära man sig för fort ändå. Att inte surra så mycket. Okej, nu bytte jag plötsligt ringhörn. Men vi sparkar ändå hårt. Men precis. Kan du säga förlåt. Säg förlåt. Och liksom, jag är väldigt upptagen av folks brytningar och dialekter. Mm. Och han var är han kommer ifrån? England. Ja, men, jag tänker inte på den dialekten. Nej. Han har ju bott länge i Sverige, jättelänge. Och framförallt bott i Skåne, så han har ju en skånsk-brittisk brytning, vilket är otroligt vackert. Just det. Men också, det är ju den där, vad blir det, västskånska, lite underliga. Ja. Det är den han har liksom. Det är inte när man mitiska. Nej, verkligen inte. Nej, så det är en, nej, men han har lyssnat på honom och tänkt på att han pratar faktiskt skånska. Men hans engelska är också ganska grov, alltså lite nästan skotsk. Alltså han är britt, alltså han är engelsman, tror jag. Men han låter ju lite speciell engelska också, eller hur? Jag har typ inte hört han på engelska, känner jag nu. Fucking Champions League. Ja, visst. I filmen om hans liv kommer det bli svårkastad. Ja, den skånska britten. Ja, det är jättemånga. Såg att Alexander Isak blev utsedd till månadens spelare. Ja, alltså fans player of the month. Precis. Ja. Igår träffade jag en person som var med i årets ekokock. Det känns också som att så här... Hitta liksom olika sätt att få priser. Ska inte gnälla på det. Vi har en kock som vann årets ekokock förra året. Alltså jag tror att det är, precis som det här, en jättefin utmärkelse. Ja. Men det blir ju... Nej, jag håller med. Om jag aldrig hört talas om det. Nej, jag vet ju. Så börjar man direkt, vad är det sämre då? Men jag är sponsrat Virtu Motors liksom, alltså det är också ett sponsrat pris från liksom, det känns som att det blir typ så det är alla. Är det inte det? Det är väl som när de får de här gröna skon efter landskamperna. Ja, Carlsberg, ja. Just det. Ja. Nej, men jag menar med att den andra player of the month, det är väl FD som det är ändå någon form av riktigt pris, men jag menar, jag ska inte förringa honom, det här är ju jättefin månad. Han fick det där. Men det finns många lager på det här liksom. Alltså man har börjat med de här. Det borde bara vara en spelare som vinner. Ja, men precis. Men om många skulle kunna hävda också att så här, att det här är det riktiga priset på ett sätt. Jo. På samma sak som att årets lag, eller i och för sig, någon gång så såg jag att man jämförde så här, årets lag som utsågs av journalisterna då under Ballon d'Or med vad fansen tyckte, och fansen är såklart dumma i huvudet. Ja. Och det här blir väl superpopulistiskt och sånt där, de är störst fanbase och sånt där. Men vem borde ha vunnit då? Något motbud? Eller ja, men precis. Mars i Premier League. Ja. Mm. Ja, men det är svårt ju. Men... Ja, men Ollie Watkins då. Ja, kanske. Han kanske ligger bra till för en topp 5. Själva bucklan som han vann ser ut som en sån här Melodifestivalen buckla typ. Just det, jag tyckte inte Roger Pontare, men det var nog för att... Nej, han gjorde ju många snygga mål, Isak, som han fick genom det. Vi ger han det. Men då undrar man, vart tar det priset vägen? Ja, det är en bra fråga. Dörrstopp. Mm. Det är en bra fråga alltså. Ja. Den lådan alltså. Mm. Mm. Ja, där har han alltså, du vet, matchens pris, matchens lirarepris. Mm. Mm. Alla spelare har ju fått det i 60% av sina matcher sen de var barn. Mm. Så de kan ju inte, de måste ju vara väldigt blasé inför att komma hem och bara slänga ifrån sig någonting. Ja. Men undrar ju verkligen hur det ser ut i Messis liksom hem. Alltså har han liksom en egen återvinningslåda. Ja. Så här är metallpriser, och här har vi då de här träpriserna. Att ha liksom uppställt liksom en färdig sopsortering hemma. När kommer hem med skit. Man kan det är till och med en färdig platt redan så här. Och ett, så här kan man efterskänka dem? Alltså Messi kan ju det skört. Men kan Isak skänka det till? Vill man ha det? Ja, vad ska man med det till? Nej, ingen aning. Nej, jag fattar frågan. Liksom, jag har ju hans gamla brallor faktiskt. De har jag köpt. Hans mjukisbrallor från Dortmund. Det, jag har ju... Berätta mer. Nej, man kan köpa gamla prylar så. Ja. Och jag var det auktion eller var det? Nej, utan en andrahandsmarknad bara. Ah, okay. Men jag hänger på auktionerna också. Ah.
Men jag, det här känns ju, det är ju grisigt att ha någon annans pris så. Ja, det är som att ha en minimaran-medalj på sig. Ja, men alltså pappas medalj liksom. Mm. Ja. Nej, men sen vill man också säga årspriser, varje klubb har säkert sådana interna priser. Just det. Man, han åker ju hem säkert 5-6 sådana konstiga saker, eller ja. Liksom funniest guy och liksom vad det kan vara, eller hur? Det kan ju säkert vara allt. Bäst närvaro fick alltid jag, det är så jävla deppigt. De var inte bäst i laget alltså. Nej, bäst närvaro. Jag hade pappa som liksom hade vunnit ett pris för årets målvakt liksom i handbollsettan 85. Oj! Den typen av pris hade jag hemma på, med, som jag var stolt över. Ja, just det. Tredje divisionen i handboll. Men också att du var, vad heter träskallen nu igen? Poppa. Det är också jävligt osmakligt med så här barn med mycket priser, så prishylla. Ja. Det är äckligt. Alltså. Ja, men simningen, det är det sämsta med simning. Att de vinner ju medalj. Alltså, du vet, det är därför de har så stora nackar i simning. Det är inte att de simmar, utan att det är medalj för varenda lopp. Ja. Trams är vad det är. Sluta skryt. Ja, exakt. Prata med dig, Emma Igelström, min senaste simningsreferens. Helt missat sådana självström. Ja, gud. Ja. Aldrig hört talas om henne. Louise Karlsson är min senaste referens. Hon känns vita provokompatibel. Mycket. Ja. Ja. sen har vi men den stora värvningen gick väl ändå. Nu ska vi se, ta bort det. Ja, till Degerfors. Det hörde ni ju. Det rör sig fortfarande på transfer. Helvete vad glad jag blev när jag såg det här. Äntligen. Ja. Att bruket har fått sin egen maskot. Jag vet inte vad de hade innan, men det här är alltså Lava. Ja. Jag var ju på furrymässa i februari. Så att jag får alltid lite dåliga vibbar av maskot. Ja, okej. Okay. Alltså den här, vad är din... Vad vill du... Furrymässa, var det Malmö eller någonting? Exakt. Ah, häftigt. Ja, det var ju väldigt intressant. Ja, men det är en annan värld. Ja, precis. Men det är maskotvärlden fast med lite snus. Ja. Ja, verkligen. Alltså, swingersmask. Jättemycket snus. Och Jay-Z Hotel i Göteborg. Ja, man vet ju att de... Det används privat. Ja, exakt. Ja, tar hem masken. Jag är ju glad att folk får göra sin grej. Men det var också det var fuktig luft. Ja. Men det här är ju, det här, vad jag förstår, asexuell maskot. Ja, verkligen. Tills vidare. Lava då. Än så länge. Lava skriver Degerfors då. Lava är ingen mindre än Degerfors IFs nya maskot. Lava kommer att finnas på Storvalla under alla hemmamatcher för att sprida glädje och heja fram laget. Vi har ju ingen maskotkultur i Sverige. Nej, det har vi inte riktigt. Det är ju järnkanin. Ja, och gnagis och sådär. Men det är ju inte... Någon geting springer runt ute på Hisingen. Ja. Ja. Alltså det finns ju... Jag tror att Expressen sponsrar, tror man. Ser. Men det är inte det. Sexier. Nej, men jag har inte med. Det är svagt, jättesvagt på det. Ja. Men jag tycker så sällan man ser den här maskoten nyligen framtagen. Mm. Sällan man ser en maskot som känns fräsch. Den här ser ju ut som en luktar gott. Ren, ja, verkligen. Det är som en Mio-soffa. Ja. Liksom, just det, den är helt ren. Ja, ta på en njut nu, för den här det kommer ju lukta öl. Ja, nu gör den ju det. Ja. Ja, men den doftar ju gott fortfarande. Men bara, det är ont om bra maskotar i världen också, kan jag tycka. Så det är inte som att man på så många på rak arm liksom. Man vet ju inte vad Levante har för någon. Liksom. Nej. Jag vet inte ens vad Liverpools heter. Men jag kan ju han, vet han, Gunnosaurus. Precis. Bara för namnet. Ja. Red Devil också gissar jag heter Red Devil. Alltså jag gissar att den heter säkert. Det är väl någon jävel så. Ja. Nej, det finns ju knappt i världen överhuvudtaget. Men jag är försiktigt positiv. Jag skulle inte ha någonting emot att vi jobbade in i kultur med maskot. Ja, men lite mer. Eller att man inför en egen furry. Det hade ju varit kul att alla har en, att vi har en sexuell dop allting. Går du inte krama vuxna? Utsikten. Ja, vi har David Batra. obegripligt. Ja. Vi gör som så att vi vandrar vidare i körschemat vårt. Nu ska vi se här så att jag säger rätt här. Där ska vi vara. Precis. Vi ska röra oss tillbaka till den svenska bollen igen. Vi ska nämligen lyfta på luren. Fjolåret räckte till en fjärde plats och efter ett byte från Henrik till Henrik parkerade Kalmar FF återigen på en fjärde plats efter tre omgångar i årets allsvenska. En av stora anledningarna till de fina prestationerna kallas och stavas Carl Gustafsson med C. Den 23-åriga mittfältaren ryktas under vintern. Han ryktades ju följa med Rydström till Malmö FF men blev kvar och enligt uppgifter på radarn till utländska klubbar. Vi säger god morgon och välkommen till Fotbollsmorgon, Carl. God morgon, hör ni mig bra? Jajamän. Väldigt bra. Bra tryck i rösten. Hur mår du? Jag mår bra, lite nyvaken men
Det är fint själva. Jättebra. Det känns som att du har Sveriges vitaste vägg. Det är som att du är med Bruce Almighty eller något. Du är i himlen. Det är väl nymålat precis. Så det är det. Jag ser det. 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 Vilket bra jobb ni har gjort. Ja, det var päronen som gjorde det. Så ja. De får ta åt sig. Har du en ny lägenhet också? Eller är det bara att de I vintras. Jag ringer min pappa för att sätta upp en hylla fortfarande. Jag är 33 år gammal. Så det är ingen skam i att kalla in päronen för att måla. Då har jag 10 år till, jag kan läsa. Verkligen. Det är gott och skönt att veta det. Kan ja. Du? Hör du berätta om känslorna kring Kalmar FFs säsongstart? Alltså, jag tycker att det var bra. Alltså. Det har varit kul att spela. Och premiär är ju alltid speciell. Jag tyckte inte... Vi hade några lägen mot Malmö och sådär. Men jag tyckte inte vi var så bra som vi kan vara i den matchen. Sen i Göteborg och Häcken så visade vi det. Och ja, alltså... Det känns som vi bara fortsatt på vad vi gjorde i fjol. Vad är det som har... Vad var framgångsreceptet från i fjol som ni har behållit då? Ja, men alltså, det var väl egentligen vad som började 2021 med att vi ville ha mycket bollinnehav och driva matcher. Alltså, styra matcher lite som ja, men kanske de bättre och större lagen gör. Och så 2021 så fanns ju matcher där det inte funkade alls, men liksom det är en process och vi har blivit bättre och bättre på det. Så nu är det lite konstigt för oss ifall vi inte gör det, skulle jag säga. Mm. Nu nämnde jag Rydström själv här i introduktionen. Är man trött på att de där frågorna dyker upp hela tiden? Ja, för mig personligen är det svårt att göra media utan att man får någon fråga om Rydström faktiskt. Mm. Men alltså det är en naturlig koppling där, så man är van. Det är så pass. Vi byter Henrik då. Henrik Jensen då, hur är han som tränare? Han är bra. Man märker att han kommer från Midtjylland som ändå är en klassklubb i Danmark, menar jag. Och ändå varit ute på Europa och sådär. Så jag vet vad som krävs internationellt och det märks tydligt, tycker jag. Han känns som han har gjort en sån Pep Guardiola-grej, att han har lärt sig svenska väldigt snabbt. Eller har han varit i Sverige tidigare? Vet du? Pep Guardiola är känd att han kan svenska. Ja, just det. Nej, men han säger tyska, menar vi. Snackade om tidigare. Men... Han kan... Eller han har bott i Sverige innan. Han var i Norrköpings akademi. Ah, ja. Så han har lite svenska. Han snackar rätt bra svenska. Men det blir sån mix dansk-svensk. Varför blev du kvar i Kalmar? Var det en självklarhet? Jag trivs bra. Jag har kontrakt med Kalmar. Så, och det var inget spännande som kom upp i vinter. Så det var inte så mycket att tänka på egentligen. Berätta hur ospännande det var som dök upp. Belgiska fyran. Nej, det tror jag att jag får för folk runt mig. Men alltså jag känner väl om man ska ta ett steg så ska det vara någonting man liksom känner i värt och ett bra steg framåt. Så om det inte är det så är Kalmar ändå så pass bra så man kan fortsätta med liksom den utveckling jag haft. Och alltså det ser man nu bara de här matcherna vi har spelat hittills, att vi fortsätter och prestera rätt stabila prestationer. Men jag är så intresserad av det här med liksom när man är i ropet och det snackas mycket och skrivs om att man liksom är på väg någonstans. Och när man då får veta att det är liksom scouter på plats från det, allt från klubbrygg och vad man har läst om. Men bara vetskapen som spelare, att man så här, jag är liksom under lupp nu, det är dags för mig snart. Hur känner man när man är i den liksom hypen då som det blir och man har scouter på läktaren? Alltså hur känns det? Alltså ska jag vara ärlig så alltså jag man försöker inte tänka på det för mycket. Alltså man har alltså jag har ju min vardag som jag
som jag har. Och alltså, det blir ju att man, det är ändå en stor grej och det är lätt att det kanske blir press på en, men jag tror om man tänker på det mer så blir det bara liksom än mer press på en och man börjar övertänka situationen kanske så. Men får du veta från din agent så här, ja nu är ju faktiskt både Klubb Brygge, Besiktas och Benfica på plats idag, eller får man, är det så specifikt? För fan. Ja, alltså. Nej, det skulle jag inte säga. De håller sånt borta för mig så mycket de kan. Sen har man, alltså, om de ringer några gånger i veckan och frågar hur kroppen mår och sådär, och så säger att man ska köra ordentligt i helgen, då... Du vet att det är... Då är det dags. Det är KS-språket. Då är det inte Lilleström som har plats. Utan då, kroppen kan vara hur du vill, för Lilleström är här. Skit. Men... byt ut dig själv, Lilleström här, för fan. Men du, kanske en dum fråga då, men det betyder, de kommer inte ner och säger hej efter att de, när man sätter ut på läktaren så går de inte förbi och skakar hand? Nej, inte vad jag vet eller vad jag vet med. Nej, jag fattar. Men och nu gissar jag att din folket runt omkring det återigen. Men jag kommer fråga saker ändå. Vart skulle du passa bäst, tror du? Om man bara baserar det på på speltid och ålder och din situation. Vilken liga är din pusselbit bäst lämpad för? Oj, så fråga alltså. Ja, men som du sa lite, alltså speltid är ändå det viktigaste. Och alltså, om man skulle säga kanske vad jag tror det skulle vara, kanske en, alltså Hollandsliga, Belgien, kanske Schweiz Bundesliga, liksom runt den nivån skulle jag säga. Sen finns det ju alltså alltid bra klubbar i kanske en mindre liga som har Europaspel och sådana här grejer, men... Sparta Prag. Det är svårt. Vad sa du? Sparta Prag, så jag bara. Den typen av liksom, någon som leder, alltså någon som är bra så att säga. Ja. Typ. Basen. Ja. Så typ den nivån. Du har liknats vid Rasmus Elm. Kanske är trött på den typen av frågor också. Är det en relevant liknelse? Ja, det får jag nog säga lite grann. Ja. Tycker jag. Är han fortfarande med i gänget så att säga i ledarstaben hos er? Ja, han var väl... De senaste åren har han ju varit där varje dag. Nu är han lite mer flytande kanske bland lagen i föreningen. Så han kanske är där två till träningar i veckan ungefär. Men han har ju fortfarande stor närvaro när han är där. Alltså, har man han som tränare i två år, såklart man ändå får saker som han hade i sitt spel. Alltså jämförelsen är väl ändå där lite, tycker jag. Men ge oss en annan på den internationella scenen. Vem påminner du mest om i på FIFA? Alltså, jag vet inte fan. Alltså, jag är inte så säker på att jag har någon bra faktiskt. Jag har försökt lista ut innan, men det är sällan jag kommer på något bra svar. Barella. Hans van Aken. Jag vet. Ja. Ja, Barella är lite snabbare. Lite ja, kanske. Men om jag går tillbaka till Rasmus och frågar där. Finns det någonting liksom specifikt som du har upptäckt med fotbollen? Alltså på din position som fotbollsspelare som han bara så här fått dig att inse? Rent speltekniskt eller något taktiskt? Eller? Alltså, egentligen det är ju allt möjligt. Alltså, jag har kört mycket liksom tillslagsteknik med honom. Med längre pass och så här, hur man... Alltså lite hur man kan skruva bollar till vissa löpningar, hur man kan... Alltså... Och det lär man sig, om han säger så här, gör så här, tar det med en månad så har du blivit bättre på det. Ja, men lite så. Först kör man det lite... ja, men lite liksom separat övning, så testar man det lite i träning och så här. Så, lite så, men han är också en sån som... Han blir lite mer irriterad ifall du inte testar det än ifall... Liksom ifall du inte gör det så... Alltså han är klass för alla unga spelare faktiskt. Är han bäst fortfarande på liggande boll i hela Kalmar-truppen att slå en crossboll på 60 meter?
Jag vet inte, det är i så fall jag tror jag är som sånt av andra. Men ja, det är så. Alltså frispark och avslut på liggande boll, där skulle jag säga att han är rätt överlägsen fortfarande. Sen, han är ju fortfarande ung. Det är det, han är fräsch. Alltså, ja, han är ju 35 liksom. Men ja. Mjölkar du han på information om utlandslivet också, alltså proffsdelen? Nej, faktiskt inte jättemycket, men det är klart man... Han liksom, han förbereder mig på vad som finns där ute. Han försöker sätta mig liksom till lite liksom internationell standard. Så jag är van med det och så att jag kan klara av det helt enkelt. Sen snackar vi inte jättemycket, alltså. Och så kanske så mycket om vad som händer utanför, men det är klart att man har hört lite historia från honom om Ryssland och sånt här. Så det är roliga historier, men ja. Du får göra vad du vill. Jag avråder från Ryssland just nu bara. Annars får du gå vart du vill. Ja, det är lugnt tror jag. Ja, vad skönt. En annan fråga. Hur lång är Henrik Jensen? Jävligt lång. Över två? Han måste vara runt 2 meter tror jag. Ja, bara... Kort fråga. En väldigt kort fråga. Långt svar. till helgen så väntar Stockholmsdödaren Halmstad BK. Mm. Hur går tanken inför den matchen? Att de är rätt jobbiga att möta. Ser ut som. Jag såg lite på Djurgårdsmatchen och en del på AIK-matchen. Så... Alltså de är stabila. Liksom. De jobbar hårt och har sitt spel. Som liksom när vi möter Häcken och åker dit och vinner och sen ska vi möta Halmstad, det är liksom för oss blir det två helt olika sätt att ta sig an en match. Så det ska bli kul att få en sån här typ av match som man kanske får med mot Halmstad, Mjällby, Varberg, såna här lag där det blir en annan typ, så det ska bli spännande att se hur vi klarar det. Efter er en bra fjolår då, märker du att ni bemöts av motståndarna? Är det större respekt numera? Nej, i så fall skulle jag säga det märktes redan förra året på hösten där när vi var i rätt bra form skulle jag säga. Mm. Inte så jättemycket nu kanske. Nej. Men nu har vi ju sett mött liksom Malmö och Häcken på bottaplan, så... Det kanske märks längre fram. Ja, just det. Vi ska traska vidare i vårt körschema här. Du har en ljus framtid och en minst lika ljus bakgrundsvägg. Fan, gåshud. Otroligt. Ja. Lycka till med att hålla dig borta från ryska ligan. Ja. Ja. Ha det bra. Ha det bra, Carl. Hej. Fan, jag vill vara 23, ha en vit vägg, göra mål och veta att ha någon... snubbe från Klubb Brygge som vill att jag ska komma dit. Bara fin tillvaro. Ja. Vad känner den? Jag har så här 23 år i lägenhet. Alltså, inget problem med att inte ha något på väggarna. Nej. Bara leva ett liv utan saker på väggarna. Det är lite som Tuchel innan han tog Bayern. Mm. Att så här, alla dörrar är öppna för den här pojken. Fan, vilken soft tillvaro. Kul liv. Sen kan ju ett knä ryka eller han kan råka gå till göra ett fler. Det är klart. Men nu, med så fruktansvärt... Man är så odödlig också. Han känns så harmonisk också, man märker. Ja, exakt. Han är lugn, så att säga. Det är ingen uppstressad kille. Nej, det är ingen slump att det är han som sitter där. Nej. Med den där vita. Framtiden är ljus. Den är ju det. Mm. Liksom bakgrunden. Liksom igen. Då ska vi gå vidare igen. Ja. Samtalen står som spön i backen här. Den 9 mars blev Fredrik Karlsson ordförande för Helsingborgs IF. Drygt en månad senare tog han det gissningsvis svåra beslutet, eller kanske rätta, att sparka klubbikonerna, sportchef Andreas Granqvist och tränarparet då, Mattias Lindström och Alvaro Santos. Och igår, som sagt, så gjorde klubben klart med interimtränare. Säsongen ut så är det Stuart Baxter som tar över som tränare tillsammans med Hans Eklund som assisterande. Baxter väntar på sitt uppehållstillstånd, så det kommer bli Hans Eklund, San Siro Sven och P19s Max Lindén som står på sidlinjen mot IK Brage. Men vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Fredrik Karlsson. Morgon, tack för det. Hur är läget? Ja,
Hur ska jag beskriva det? Nu är det väl under kontroll. Vi är väldigt glada att vi har kompetenta tränare på plats. Även om vi får vänta på Stuart lite grann så har vi ju Hasse och Max. Så vi är inte oroliga för verksamheten på det sättet. Annars är det ju tufft måste jag säga. Det har varit en jobbig vecka. Mm. Ni inledde med att nämna Andreas, Alvaro och Mattias. Så det är fina människor som ligger mig nära, varmt om hjärtat. Och det har varit tufft. Det ska jag säga. Mm. Vill du berätta lite om de här tuffa besluten som ni tvingats ta då? Ja, inte så mycket egentligen. Jag hörde ni referera till mig att det var mina beslut. Så enkelt är det inte. Nej. Det är en styrelse som arbetar kollegialt naturligtvis. Så att det är varken jag som ska ta cred eller ta skuld för det ensam. Utan det är ett styrelsebeslut. Det fattades det beslutet och sen har jag verkställt det helt enkelt. Och det har varit jobbigt. Mm. Hur märks det i... Ja, förlåt, nu har jag berättat det. Vad sa du? Nej, det har helt enkelt bedömts nödvändigt med ändringar och då måste det genomföras. Just det. Hur märks det, du märker att du säger att det var tufft, hur märks det i den dagliga verksamheten att det är en jobbig situation? Är det hängande huvuden på alla? Nu har jag ju lagt 60 timmar ungefär på tränarrekrytering och annat. Så det är inte det att jag har varit så mycket i den dagliga verksamheten. Jag har träffat spelarna i ett sammanhang och jag ska ut och träffa dem nu igen. Om en halvtimme här ungefär. Mm. De har säkert varit tagna av detta för det är jobbigt med förändringar. Men jag tror att de är professionella och att de är vana vid detta. Att de kommer att blicka framåt. De kommer säkert också sakna människorna men sen blir det vardag till slut igen. Just det, just det. Varför valde du att bli ordförande i Helsingborgs IF? Frågar jag mig just nu också. Men, det var ingen ton i frågan, jag lovar. Nej, jag förstår. Nej, jag är HIF sedan barnsben. Min pappa tog med mig på Olympia tidigt. Jag har stort fotbollsengagemang. Jag har varit engagerad i Höganäs bollklubb tidigare som också ligger mig varmt om hjärtat. Där jag har haft min mindre lyckade fotbollskarriär. Så får man vara med och hjälpa till med ett lag som man faktiskt brinner för så tar man den chansen, tycker jag i alla fall. Just det. Och som sagt, igår så kunde vi läsa då, Stuart Baxter och Hans Eklund klara som interimtränare säsongen ut då. Vad är motivationen bakom det här beslutet? För det första så ville vi ha en lösning för i år, en interimlösning. Så att vi i lugn och ro kan blicka framåt. Och det måste vara en lösning som här och nu vi vet kan gå in och göra skillnad och bidra. Och då fanns det här alternativet och då kändes det självklart. Stuart känner vi, Hasse känner vi, deras kompetens vet vi, deras CV behöver vi inte ens läsa. Det är rätt personlighet att få uppdraget, det vet vi och vi är väldigt glada för detta. Det är ju en ganska lång interimperiod ändå. Så är det. Men är det ett sätt att så att säga ni kan köpa er tid för nästa rekrytering? Eller är det så att om det här funkar att det är en möjlighet att de kan få förlängt? Det vi har sagt är att nu ska vi titta noga på hur vi vill att det ska se ut framåt. Och sen ska vi rekrytera både sportchef och tränare. Antagligen i den här planeringen och vilka som blir tränare framåt är ett öppet kort. Det finns inga tankar på det idag. Så det finns ingen som är utesluten och det finns ingen som är inkluderad av de tankarna. Vem kommer kliva in som på sportchefsrollen nu den här säsongen fram till att ha en ny på plats? Det är tankar som vi drar igång idag så att säga. Jag har inte kunnat fundera på det de här dagarna. Vi var tvungna att hitta tränare först. Vi ansåg att det var den självklara ordningen för att den verksamheten ska fungera. Så nu börjar det arbetet. Men tittar ni på en lösning på samma sätt där det kan ha någon tillfälligt säsongen ut och sen som rekrytera en sportchef på lägre sikt sen? Ja, alltså vi har inte hunnit diskutera det. För egen del så kan jag säga att det viktiga är att det blir rätt nu och behöver vi lösa saker i mellantiden så får vi ha en interimlösning där också. Vi får titta på det. Just det. Vad skulle du personligen säga är viktiga egenskaper när man söker efter en sportchef?
Ja, om det nu är jag som ska svara på det, men analytisk, naturligtvis. Stort fotbollskunnande, självklart. Mm. En bra personlighet. Ja, jag vet inte, vi har inte riktigt satt en kravprofil där nu. Så att, Det har ju varit, vi pratade om Örebro här tidigare. Det har varit stor tränarruljans hos er också de senaste åren. Vad ska göras för att komma ifrån den trenden? Hur skapar man långsiktighet? Det är väl en tidigt att kunna fråga kanske. Men... Ja, precis. Jag vet inte om jag har bättre skickat än någon annan att svara på det egentligen. Men om vi lägger en bra grund, om vi vet vad vi vill och var vi ska och vi kan rekrytera någon som köper in på det och som fungerar, så kommer det ju hålla långsiktigt. Mm. Om det värsta sker rent sportsligt och Helsingborg åker ur Superettan, hur rustade är ni att hantera en sån situation då? Det finns inte, det har jag inte i tanken. Vi är inte rustade för det. Mm. Nej. Vi rustar inte för det. Inte nu. Vi har spelat 3 matcher i Superettan. Min matte är bristfällig, men vi har många matcher kvar. Så vi kommer inte ramla ur Superettan. Vi kommer inte ramla ur Superettan. Uppfattat. Det har ju varit mycket negativt, såklart. Om du får lyfta fram något positivt, vad fungerar bra i Helsingborg IF? Det är mycket egentligen. Vi har ju många ben. Vi har en damverksamhet som startade ut för ett par år sedan. Den går som tåget. Vi har en ungdomsverksamhet som är väldigt fin. Vi har många duktiga ledare. Vi har ett kansli, en organisation som jobbar stenhårt. Vi har trogna supportrar. Vi har förhållandevis mycket folk på läktarna, trots resultaten. Mm. Vi har ett stort intresse i staden. Vi har sponsorer med oss som köper in på oss än så länge. Vi har många duktiga fotbollsspelare och vi har duktiga tränare. Jag tycker mycket fungerar. Resultaten har inte varit med oss. Och det är det. Det är det. Mm. Vi pratade som sagt om Örebro tidigare. Vi är ju rörande överens om att Helsingborg har ju också hemma i Allsvenskan, såklart. Så att, ni får lycka till med arbetet framöver också med hittande sportchef och sånt där. Så tack för det. Vi kämpar på. Ha bra. God morgon på dig. Ciao, ciao. Tack. Pressad situation det där. Ja, det kan inte vara kul. Jag är väldigt ledsen. Jag fattar att det är tufft liksom, att vara den som måste fronta. Att säga hej då till en klubbikon som Andreas Granqvist och tränarna Lindström och Santos också. Det är ju... Ja. Tuffa beslut. Han såg ledsen ut. Ja. Ja, precis. Nu, det hade man kunnat fråga mer om. Men det är ju den sax man sätter sig i. Det är lite som att jag pratat om man lever i relation. Vad är steg man tar där, om man flyttar ihop eller om man gifter sig eller skaffar barn? Det gör ju bara att uppbrottet blir grövre. Ja. Och lite så känns det här också, att ju fler klubbikoner du anställer, blir bara en jävla mardröm att dra av plåstret. Anställ någon dansk. Det är bättre. Fattar man inte vad de säger nu, de blir arga i alla fall. Det är nära också. Finns det folk som är 2 meter danskar nu också? Det är helt otroligt. Som kan svensk. Ja, men det är bra. Jag tycker det är bra. Det är väldigt sant i alla fall. Otroligt jobbigt beslut att ta. Något man kanske måste förbereda sig för när man tar jobbet. Alltså att dagen kommer att komma. Ja. Liksom. I ett förhållande är det rätt deppigt när man går in med den åsynen. Ja, men, precis, men i precis. Jobb är nog bra att tänka. Ja. Liksom att... Ja, men tjejer är inte jätteglad att jag tänker så. Nej, tänk vad jobbigt det blir när vi är slut. Ritar pros och konstlista. Varje dag. Det man tänker på är svenska klubbledare, liksom ordföranden i klubbar. Alltså, det är liksom ett ideellt arbete folk gör. Och om man ställer sig upp för arkebusering på ett sätt. För att man liksom, det är så många människor som bryr sig om det man gör. Och man kräver så mycket. Och det engagemanget man lägger ner själv och tiden man lägger ner själv får man ju sällan tillbaka. Och det där måste vara, alltså det är väldigt svårt, man ska ha höga krav. Man tänker att det är som en president. Ja. Liksom, man tänker på att han är De Laurenti så att säga. Han är ingen åsa män, han ska sälja för 1 miljard. Nej, precis. Alltså, jag tror att det spenderar mycket tid att ångra mig, alltså på vägen hem i bilen, ångra mig. Varför det gjorde jag. Sen har man topparna 5 minuter per dag, men det var mycket tid. Han har jobb också. Helt otroligt alltså. Nej, men jag tycker man ska lyfta den biten med den svenska som klubbledare. Att man säger folk, fan, man lägger ner tid och energi och kraft på saker. Mm. Gratis. Ja, det är bra att du... Men jag vill... Och, ja.
Det kanske är för att jag är så himla dålig supporter då, men jag tycker att klubblegendar, vi måste dra ner det i glaset. Mm. Ja, ja, för det är så, alltså jag förstår att man gör det för supporternas skull, för jag tror gruppen, de skiter väl fullständigt i om det är Lampard eller inte Lampard. Det är så, ja, det är som man jobbar ju. Ja, jag tror också det, för då förstår man att gissningsvis så har han inte kvalifikationerna. Alltså, nej, man är lite inkvoterad för att man har vunnit som spelare liksom. Exakt, men jag är också rädd, men jag tycker också det är speciellt nu när man kommer som en backstory nu, kommer in i Helsingborg. Mm. Hans bild av vad Helsingborg är ju liksom att ett lag som slåss om titlar. Mm. Så här, på min tid var det så här, man har ju förväntningar på ett Helsingborgs IF som inte är rimliga. Alltså, oavsett om helt orimliga. Han fattar ju att det inte är så, men han, undermedvetet så är han ju Helsingborg i huvudet annanstans, tänker jag. Och att han i pressade situationer kan liksom använda det liksom som ett nästan liksom argument, så här, påminna spelare om så här, vi är faktiskt Helsingborg, vi gjorde, på min tid var det så här. Mm. I don't know. Jag tror det kan vara farligt med den typen av interimlösning när en klubb är så, som du säger, tre raka torsk. Ja. Och just interim när hela säsongen, så, alltså, Roy kom in i Crystal Palace, ja, bara glad gubbe. Mm. Och de var klara med att möta City, Arsenal och allting, och ett stort stryk. Han kommer in, de möter bara skitlag nu, vinner varje match. Och han kan ju bara hålla på och prata om feel good känsla och high five. Just det. Stuart Baxter måste ju vara någon rivjärn och liksom. Mm. Och det blir jävligt öppet om det blir sån här pappa-son. Alltså, ja, verkligen. På min tid. Ja, liksom, ja, men jag bara känner att det kan bli så lite när man tar in en gammal lyckad tränare. Kanske det blir skitbra. Det är jättesvårt att avgöra vad de behöver i det här läget. Och, det är ska bli väldigt spännande att följa det här. Mm. Vi önskar Stuart också all lycka. Ja, och Rio och Sven också. Ja, verkligen. Ja, det finns en morgondag. Hans Eklund däremot, han kan dra åt helvete. Alla tre önskar vi lycka till. Vi ska faktiskt runda av som alldeles strax den här delen av sändningen. Det kommer ju att ske ett litet byte här. På skylten står, med röda siffror så står våra namn. Och med gröna siffror så står Fantasy Allsvenska gänget. Mm. Komma in med ungdomlig virilitet. Mm. Och tips. Jag gav upp fantasy efter andra omgången. Ja, gör det helt rätt. Så är det. Landar man ibland. Så länge har jag aldrig hållit ut. Imponerande. Vilken maratonman du. Man kan köra fantasy i huvudet på något sätt liksom. Ja, just det. Eller hur? Man kan ha en egen liten. Verkligen. 11. Jag vann igen. Lite däven. Vad blir det någon fotboll ikväll? Ja, men det blir ju conference och det. Allting sådär. Det är Europa-tipset, är exakt. Mm. Där lever vi fortfarande. Det är några matcher kvar. Ja, tack vare Harry Maguire. Ja, precis så. Men det jag såg från första matchen, då var ju United var ju överlägsna. Mm. Så att, kan de bara, men Sevilla är ändå ett jäkla Europa. Deras kupp. Det här är deras grej, ska man ändå säga. Så att, finns det något motsvarande i hela idrottsvärlden? Nej. Vad heter han, iskrossåkaren? Ja. Som inte har ett ben. Posa. Eller? Posa Serenius. Posa Serenius. Det är som något, Posa lät som något din far kallade. Men hur många känner du till? Han körde ju isracing. Posa. Posa har en son också. Jag känner väl tresiffrigt antal isracer. Är det så konstigt? Nej, jag kanske tänkte på någon annan sport. Ja, du tänker din Sandepool eller? Alltså, du menar isracer. Gammal. Jag skulle kalla fisk för isracer. Han isracer. Okej. På samma sätt som att isracer Nils van der Poel äger sin short track bana så äger ju Sevilla precis. Men också under en mycket längre period och mycket svårare för, alltså, de har ju mött giganter eller och varit uträknade. Nils Poel i kvartsfinaler, semifinaler och vad det är. Vem menar de inte Posa? Tänker på någon annan sport. Alltså någon där, kanske det inte är på is då. Jag vet inte. Jag får ett dygn på mig att fundera på saken. Eller nej, men det är ju Real Madrid, Champions League, Sevilla, Europa League. Ja, men så är det ju faktiskt. De är ju otroliga, båda lagen. De ska ha all cred för det. För att... Verkligen. Nej, de kanske löser det till slut. Vem vet? Ja, jag säger inte det. Det vet jag inte. Men det är spännande. Sporten Lissabon, Juventus. Också just det. Och det här belgiska superlaget. Vad är det? Union Saint-Gilloise. Tack just för att du tog den. Mot Sabellonsos Leverkusen. Per-Olof Posa Serenius. Alltså, jag är helt övertygad med att den här mannen finns. Ja, men det var inte honom jag refererade till. Jag pratade förut här med att de borde ha stora vänsterben. De kör ju bara ett håll. Ja. Alltså, jag gjort det. De borde ha jättemuskler ju. Ja, de bromsar med foten. Ja, så har jag en kompis som kör sån här cross. Och han har liksom hårdrockare, alltså stuprör jeans. Ja. Han har ju supersmå lår. Ja. I min värld borde ju ett lår vara. Eller hur? Om du ligger så här i 25 år. Ja, mm. 25 år. Vilken besvikelse. Ja, verkligen. Du har ju lika stora ben. Det var ju inte alls så jag hade hoppats. Jättetrist alltså.
Vi hoppas att det var veckans sista besvikelse. Vi ska lämna över. Tack för det idag. Ja. Tack för idag. Bra, tack för idag. Bra jobbat. De sovande jättarna i Superettans dag. Vad glad jag mig blir. Du är så mild. Ja, ah, men den milda programledaren. Den milda programledaren med sin milda panel tackar för idag. Hej då. Tja, tja. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Jag drog igång och då, det ordet som jag möttes av då var ju ödesmättat. Att det kändes verkligen som att så här, det låg bara någonting obehagligt i luften för AIKs del som du säger. Så jag förstår den. Men jag tror att jag pratar för de flesta AIK när jag säger liksom så här. Den här känslan har man aldrig haft tidigare. Inte för ett hemmaderby. På Tele 2 är jag alltid livrädd. Ja. Men inte inför ett hemmaderby, men liksom hur det bara vändes. Jag vet inte hur du kände som Bajare, alltså efter 5-10 minuter in i matchen när man kände så här, fan AIK är ju fan lite bättre men, än vad jag trodde. Vad gick du in med för känslor till matchen innan då, Jompa? När du tog lite Friends? Ungefär som jag sa här förra veckan, att det kommer att vara ett helt annat AIK. Det är alltid så. Jag är så jävla trött på att vi alltid ska vara både krockkudden och trampolinen till AIK när det är som svartaste Solna. Det är skit i ledningen, det är folk som tar timeout och grejer och laget har skador och har förlorat två raka. Då kommer alltid Bajen och tröstar, ger lite bulle och kaka och sen så lyfter vi upp gnaget. Jag är så jävla trött på det. Vi såg det i coronaderbyt 2020. Bilbon av någon jävla anledning mot ett massa 17-åriga AIK spelar enda defensiva matchen någonsin på Söderstadion. Vi backar hem mot ett 17-årigt AIK och blir överkörda till slut. Jag är så jävla trött på det. Alltså, fan, jag fattar inte hur det går till. Men innan matchen, jag var liksom, det kändes att vi vet vad vi kan. Bara gnaget är lite darriga nu efter det här jävla debaclet mot Norrköping. Och vi bara kan sätta press från början. Precis som Fuente säger i intervjuer och allting. Så kan det här bli riktigt bra. Mm. Och så går man in med den jävla inställningen. Som att alla tagit morfin till tifot. Liksom, och är det helt obegripligt. Fullständigt jävla obegripligt alltså. Ja, bara för att börja med att förtydliga då. Robin menade alltså Håkan Kala Karlqvist. Jag har ingen aning vad de har pratat om. Vi satt utanför, men vi mötte dem i dörren då på väg in i studion. Och då sa han, berätta att det var Håkan Kala Karlqvist som menades. Så, nu ska vi prata Allsvenskan Fantasy. Sabri och jag är i studion. Och idag så har vi då fått besök av ett proffs. När det kommer till både fotboll och fantasy. Ah. Alexander Snäcke. Snällt, men inte längre kanske. Nej, men du har varit, eller är fortfarande väldigt begåvad fotbollsspelare. Men spelat på hög nivå. Ja. På seniornivå, är det division 1 då som... Ja, Superettan är det väl också. Ja. Jag gjorde dock inga matcher det året. För då var det fortfarande strul med knät. Ah. Men jag var ju med i Akropolis det året. Just första det. Året i Superettan. Ja, just det. Just det. Och varit på träningsläger. Jag gillar att snacka om det, för jag tycker det är mäktigt. Men varit på träningsläger med AIKs A-lag. Ja, jag snackar gärna om den också. Ja. Det var mäktigt. Ja. Det var det. Vilket år var det här? 2017 kan det nog bli. Så det var ändå Kristoffer Olsson. Ja. Och året innan SM-guldet. Just det. Nils-Erik Johansson. Precis. För Simon Tern och Koffe kom till träningslägret. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, just det. De anslöt till AIK precis, under träningsläget. Precis, så de kom direkt ner till Dubai. Det är mäktigt. Med två dagar mellanrum och sånt där. Ja, just det. Du kan flytta din mick lite närmare, eller din stol lite närmare, så du hörs ännu bättre. Men ja, det är läckert. Och du spelar ju fantasy. Ja. Och där brukar du generellt gå bra. Och även i år så är du vass än så länge. Börjat starkt. Ja, men det har varit en skön start. Jag brukar ha lite tufft i början, så det har varit... En skön omväxling och börja lite starkt för en gångs skull. Aha. Vi har ju massa olika ligor. Och en av dem är ju vi på Dobbo och så är det många som är med här på redaktionen. Där leder Sabri med 212 poäng efter din monsteromgång som vi ska komma till alldeles strax. Men Snäcke nosar ju 211 så det skiljer bara en poäng mellan er. Utan frikort också. Ja, precis. Men nu måste vi väl prata lite då med dig Sabri. Du drog ditt frikort. Ja. Och det var ju minst sagt lyckat.
Ja, det får man väl lov att säga. Alltså, guess who's back liksom. Nu måste man ju, alltså men det är så här, hamnar man snett på det så är det så här, varför ska man liksom inte kasta in ett frikort? Folk ska klaga hit och dit och så här. Sanningen är, jag hade ju bannat som sen innan, så han hade ändå kaptenat oavsett vad. Nej, men det är skönt att vara tillbaka på rätt spår. Från att han har lite snett från början. Och ja, men nu ligger man etta där igen. Och nu ska man väl försöka hålla mer än 19 omgångar som man låg etta förra året. Det är du medveten om. Det var i slutet du tappade. Alltså när Sabri är etta, då tappar han inte förrän omgång 19. Förrän du tappar. Men nu ska vi hålla i minst 29. Så tappet kommer ju komma. Men det är bara frågan om när det kommer. Ja, det kom. Man lär sig. Ja. Alltså jag har lärt mig av mina misstag. Ja, precis. Så du kan hålla i nu till... Ja, men... om ungefär omgång 25 då. Mm. Men sen ska du säga så att du drog ju ditt frikort också. Vi andra, de flesta gjorde ju inte det. Så då, nu har du dragit ett chip också. Vi måste ju se. Ja, men samtidigt så är det så här. Det är ett chip som vi har planerat väldigt långsiktigt. Fram mot omgång 9 här. Det är därför vi har två Degerfors-spelare. De har dubbel då. Så lite långsiktigt har vi ändå tänkt. Men så här, fan, det är väl... jag tycker inte det är så fel att dra det. Många ska påpeka det, men jag tycker alltså, inte det. Jag säger inte att det är fel. Jag säger bara att nu har du dragit ifrån och leder just nu. Men du har också dragit ett chip, vilket vi andra inte har. Nej, men du fick ju bra träff på det. Så att det är svårt att säga att det var fel. Ja. Men du gör alltså ett hopp då från plats 1787 i fotbollsmorgons stora liga till plats 219. Mm. Ja, det är ett skutt. Det kan man ju lugnt påstå där. Och då är jag ändå lite missnöjd eftersom jag stod och valde mellan Bizarro och Sigurdsson. Och det är så sjukt ändå hur det här spelet påverkar en. När med den här omgången att det enda som det grämer mig mer att jag inte valde Sigurdsson före Bizarro, när jag verkligen var inne på det, än att glädjas åt att man tog över 100 pinnar. Mm. Och det är ju någonting som man är så här, det är någonting som bara spelet gör med. Och alla som spelar spelet vet vad jag menar. Att det är så här, den här jävla Bizarro, varför tog jag honom? Jag hade ju Sigurdsson väldigt länge, du vet, så. Men samtidigt så borde jag glädjas åt att jag i ändå sista sekunden valde Ondrejka. För mitt tanke med frikort, alltså så här, om jag ska vara helt ärlig, så var fronttrion var bestämd sen innan, långt innan, att det var liksom de tre jag skulle ha. Larsen, Bernardsson var givna, Lindahl var given. Sen kom ju det här liksom Djurgårdens, alltså Videl Zetterström var borta, så då bytte jag keeper, alltså då tog jag in Picornell. Så det var väl det som... Stål och Lund var också givna, så det var ju när Elfsborgs elvan kom och jag hade hela tiden en tanke i mitt frikort att jag ska ta en spelare den här omgången som jag tror kan vara riktigt bra den här omgången, som jag faktiskt redan kan byta ut nästa omgång. Så verkligen en engångsspelare, och det var Sigurdsson hela tiden tills elvan i Elfsborg kom och jag såg Ondrejka, så då valde jag Ondrejka. Och då kände jag så här, fan, jag vill kanske inte sitta med och kanske behöva byta ut två spelare till nästa omgång. Mm. Jag landade här, mycket nöjd. Ja, det är nice att vi pratade om så här, fan, man vill sitta på Kiese Thelin, man vill sitta på Traoré. Och nu drog du ett frikort så du kunde plocka in dem och då fick du också träff direkt. Så det är ju skönt att känna att det var vettigt gjort, så att säga. Ja, och sen fan, Vukojevic, han fortsätter ju missa. Han skapar ju så, han kommer ju till så mycket lägen. Så antingen är det, alltså jag börjar ju kalla han i våra interna chattar för, du vet, allsvenskans Darwin Núñez. Man blir frustrerad när man ser han, för att han kommer till så mycket lägen. Han skapar så mycket, och det är inte så här dålig avslut alltid. Det är inte alltid fel beslut, bollen går inte in. Nej. Så antingen är det någon som kommer explodera, eller så kommer man behöva dra av sig håret. Vi får se. Men ja, det är ju alltså, det är ju en sån här omgång när man spelar allsvenskan fantasy. Mycket innebär ju ångest att man drar sig i håret och man blir förbannad på att man inte får träff på någonting. När du drar ett sånt här frikort, får träff lite överallt, du får ett mål på Adam Ståhl, nolla på Lagerbielke och så vidare. Och såklart att sätta binden på en spelare som är tre mål och en assist. Då måste man ju stanna upp lite grann och faktiskt försöka njuta av det. Och att ha tresiffrigt en omgång där det inte ens är några dubbelmatcher, det är ju väldigt sällsynt.
Det är ju så här, man får inte låta det bara passera hur snabbt som helst med tanke på att fantasy ofta innebär mycket ångest och ånger över beslut man fattar. Mm. Här är det ju bara att njuta för det. Ja, jag hör verkligen vad du säger. Uh-huh. Okej, jag kan säga så här, lite checkade jag ut efter Elfsborgsmatchen. Uh-huh. Att Kalmar gick och vann med 3-1 gjorde mig inte så mycket. Visst, jag var lite irriterad där när Häcken fick sin första straff och det var Rygaard som klev fram. För jag tror att det var Larsen som fixade den straffen. Ja. Och det var Rygaard som klivde fram. Då tänkte jag så här, kliver Traoré fram. Perfekt, målas. Men att då Kalmar vann med 3-1 gjorde ju mig inte så mycket. För att jag redan hade fått dunderträff på Elfsborgsspelarna. Så... Jag skrev till Bernarsson och tackade för kaffet. Men du satt ju också där. Oh ja. Va? Oh ja. Vi fan ska inte bara hylla mig här. Det är jättebra kaptensval av... När man gör... Alltså, återigen, det var precis, jag kände exakt samma som jag försökte säga till dig nu. Att jag har försökt att bara njuta. Sen så blir det ju trots det. Så då får man ju en känsla så här, wow, den här omgången kan bli hur bra som helst. När det börjar så extremt bra. Sen så tappar... Det händer inte så mycket mer för mitt lag efter det. Jag får några nollor, men jag får inte riktigt träff på några spelare. Vi kan se om vi kan få upp mitt lag. Men det var ju dock overkligt att känna att man får... Den här Bernhard som träffar den här. När älvorna kom där, att han startade, då kände jag mig ganska säker. För att då är det så här, han är för mig det mest givna kaptensvalet den här omgången. Och då var det ingen, det var mer bara huruvida han skulle starta eller inte, med tanke på att han klev av innan. Mm. Så jag drog ju -4. Och det var för att jag hade ju då Törnqvist i mål. Och jag kände att jag behövde byta ut Sadik. För det var ju två som inte spelade. Och Törnqvist stod ju inte heller. Så det är rimligt. Och så skulle jag kanske ha... gjort som du gjorde, va? Och ha Lundin i kassen. Vi kan komma dit alldeles strax. Men jag valde Picornelli istället. Och var ju ingen bra match för honom. Dock så har jag just nu två målvakter som kostar totalt 8 miljoner. Så det känns ju i alla fall skönt att ha inte lagt så mycket pengar där. Nej, sen får vi hoppas att han växer in lite grann i det Picornelli. Annars är det ju onödigt då, trots att han är billig. Men mitt lag präglas mycket av Vecchia, Christiansen och Berg. Men jag har mycket pengar på de tre spelarna och de har varit kappkassa. Oliver Berg, en assist. Christiansen, en assist. Vecchia, ingenting. Några bonuspoäng. Så att där måste jag försöka fasa ut, i alla fall Vecchia och eventuellt Berg. Christiansen kommer jag sitta kvar med, för där tror jag att det kommer smälla snart. Ja, jag håller med dig. Jag tycker att du har kanske mittfältarnas mest frustrerade spelare av de som kostar lite mer, då Berg och Vecchia, där man inte riktigt... Du har inte fått ut samma sak som du ser av Christiansen. Christiansen kände man så här, om Taali kanske bara hade tittat upp en av 7 gånger i matchen, i omställningen om Göteborg, så hade ju Christiansen... Och så han är ju ändå där, det är ju något så här, något skottinlägg av Taali där han kommer på bortre stolpen. Alltså Christiansen har ju det i sig. Eller alltså så här, men alltså Vecchia... Det ser ju bara frustrerande ut. Och Berg, han blir ju utbytt mot Halmstad liksom. Och man lade inte ens märke till att han spelade den matchen. Vi satt och pratade om Vecchia igår lite grann. Jag sitter ju också där. Ja. Och det känns som att han är där. Mm. Men han är inte där ändå. Nej. Utan han kommer, antingen har han bollen i straffområdet ofta. Mm. Och så täcks den och så är den borta. Mm. Eller så är det någon annan som kommer runt och så får han inte bollen i läget. Så det känns som att han är där men inte där. Jag varnade honom förra veckan. Så det är han tycker jag du ska göra dig av med. Och försöka få in kanske Thelin på topp. Eller? Ja, egentligen vill jag ha in Sigurdsson. Nu har de två tuffa matcher dock. Mm. Men jag har lite pengar på banken. Så jag tror jag kan göra det raka bytet där. Vi får väl se. Man har plockat 2 bonus i alla fall. Så 4 poäng i alla fall. Men nu är det lite läskigt poäng med Vecchia också. För nu kan det bli helt omöjligt att han blir bänkad. Nej, inte, det heller. Är det inte. Sen verkar ju verkligen Rydström illa. Rydström älskar honom. Men innan vi går vidare så måste jag bara nämna Wilmer Rönnberg också. 4,0 i Varberg. Vilken hjälte. Nu höll de inte nollan. Men plockade de 2 mysiga bonus. 4 poäng. Taget. Ja, nej, jag har inte högre krav. Hitta en ny gubbe. Såg ju länge ut att hålla nolla. Men nej, jag tycker det är bra. Han var också, han var inne i frikortet och snurra. Men jag fick till en ganska bra elva utan att ha honom. Så ändå. Så tänkte jag, tog mamma där i Degerfors eftersom de ska ha en dubbel snart också. Så. Snart, men ja. Mm. Ja, men du vet, man måste ju tänka lite långsiktigt ändå. Absolut, annars... det kommer hända mycket fram till gången 9. Ja, vi får se. Du som drar men här kommer vi också spela lite.
Ja. Nej, men alltså, Mamare är ett bra val tycker jag. Nu ska vi prata om Snäckes gäng och titta på Samaras Doja. Ja. Hyllning till gamla grekiska fotbollsspelare. Ja, hyllning och hyllning vet jag inte. Men vi satt där, det var något VM eller EM när man var liten. Och tyckte han var mäktig med det långa håret. Och, ja. Så då har du bara följt med efter det. Ja, det gillar väl du, Sabri? Vilken dålig anfalls... Alltså jag bara reagerar här snabbt. Du kör ju utan anfall, så det är jävligt vasst att få 87 poäng. Ja, jag vet. Alltså jag är så trött på Selkovic. Du har en forwardsnamn, Samaras. Men du har ju forwardlaget. Verkligen. Det är den sämsta forwardsuppsättningen man har sett. Men jag satt där innan säsongen och letade forwards. Och jag satt med Kiese Thelin länge. Satt med Edvardsen ett tag innan. Men sen landade jag i att jag vet inte om det är, jag tror inte det är värt det. Utan det är mer värt att lägga pengarna på mittfältet där det mesta finns. Mm. Och jag resonerade likadant, men skönt i alla fall. Man har fått två kassar på Alexander Johansson, Selkovic har ju varit iskall. Men ja, det är fint lag också såklart. Men du har väl också några grejer som du vill bli av med. Vecka. Gustav Wikheim känns ju också sådär väl. Alltså man var ju nöjd med den i första omgången. Sen var ju Kalle i andra och sen Bänk nu i tredje. Känslan är väl att han kommer starta nästa åtminstone. Ja. Så att sån stress känner jag inte över Wikheim. Det är väl Vecka som är mest stress över. Ja, men samtidigt så här att du vill ha någon, du vill ha något anfall från Malmö. Så det är ju frågan om du ska slutsa. Men det var det här problemet jag också hade. Jag hade för mycket pengar i mittfältet. Och jag kände så här, ska jag få in Thelin? Det är bara en -4. Bara för att få in till liv. Jag kan inte ens göra ett rakt byte. Nej, det, men det finns inte. Inga cash. Och det var det jag kände att det var där jag hamnade snett. Jag ville ha en mer balanserad trupp. Och du har ju hamnat i samma båt. Fast du hade lite bättre mittfält än mig. Men, ja. Nej, men jag är ändå nöjd med besluten jag tagit. Både laget i början. Jag hade Larsen direkt för i första omgången. Ja. Vilket var bra. Snyggt. Jag hade Besara första omgången som jag gjorde till Bernardsson sen. Ja, så den är jag nöjd med också. Snyggt. Sigurdsson in senast. Ja, och binden på där. Ja. Så att det är många beslut som har varit rätt hittills. Ja. Nej, men bra. Det är ett stabilt lag. Men vi alla har lite små grejer att ta hand om inför. Man kan aldrig göra de byten man egentligen kanske skulle vilja göra. Nej. Utan det är alltid någonting du måste lösa. Ja, precis. Vår studiokamp. Den... ser ut som följer. Ja. Vi har då Sabri på första plats. David Fjäll på andra plats. Granliden på tredje plats. Väntade gröna pilar på de två. Det har vi ju konstaterat att de där två kommer inte ligga högst upp i tabellen. Ju mer vi spelar. Trötta Granliden. Jag ligger fyra. Jalkemo femma. Och vårt spökskepp med en ganska trist omgång. Binder på Besara va? Alltid binder på Besara. Ja, den har alltid vinner på Besara. Men den har jag haft lite otur, spökskeppet får jag ändå säga. Men den fick ju träff på, vad heter han? Rajovic. Rajovic. Ja, och Alexander, jag vet inte om den har Alexander Johansson. Men nej, det går helt okej för. Skönt i alla fall om man har dragit ifrån lite. Sen har vi Niklas Nemi också. Nu är ju ordningen är ju liksom återställd. Det är ju så här det ska se ut och kommer se ut. Efter Sabrina är i topp. Han ska ju ligga där. Han är ju bäst. Tredje person. Det är någon annan som sköter ditt lag, eller? Alex, när du kommer upp i min nivå, då kommer du förstå att man kan prata om sig själv i tredje person. Lilla poängen emellan bara. Än så länge ligger jag tvåa. En poäng är mycket poäng. Vi ska se om får du mer i dina poäng om du ansluter i studiekampen? Det borde man veta. Ja, jag tror det. För i så fall så kanske Snäcke ska skutta in här också, tycker jag. Åtminstone efter nästa omgång, tror jag. Då ligger du femma. Du ligger ännu längre in. Då är du inte ens på Europaplats. Du pratar mig, ja. Men om Snäcke kommer in här. Då är du utanför Europa. Så här, ungefär för ett år sedan var det ju exakt så här också. Mm. När Sabri drog ifrån. Och jag satt och pratade om. Ja, men det kanske ska lite tålamod, Sabri. Det kommer hända grejer. Och mycket riktigt så. Man åt ju kapp det där försprånget. Och Sabri, vad kom du ens i tabellen på slutet? Nej, men alltså du... Kom du topp 10 i studiokampen? Jag vet exakt vad du höll på med. Med 11 lag. Jag vet exakt vad du höll på med förra året. Du gjorde mig mjuk. Du gjorde mig... Han ville att jag skulle bli lite mer mogen och ödmjuk. Och jag satt där bara, det är kul att ligga etta. Men du vet, han gjorde mig mjukis. Så jag kände så här, nej, i år har du ingen chans. I år jag kommer köra över allt och alla. Det finns inget som kan stoppa mig. Inte ens fina du och fina du. Inget kan stoppa FC Sabrina i år. Han ska köra helt sin egen väg. Jag vet vad du gjorde förra året. Och du, kolla,
Kolla, nu börjar han igen så här. Ska du vara så här otrevlig i tv? Sluta nu. Han kollar på mig så där. Nej, jag tittar inte på det. Alltså. Fortsätt programmet. Nej, men jag säger bara att eftersom det inte funkade förra året så kanske du ska fundera över en annan approach i år. Då. Det är det jag med. Mer kaxig. Okej, okay, mer kaxig. Okej, okay, det är den här. Det blir spännande att se om det funkar. Men vi ska ta lite frågor från tittarna snart också. Vi ska bara gå igenom lite rekommendationer först och kolla på kommande... Nej, vänta. Vi ska kolla på fotbollsmålens stora liga först. De som är bra på riktigt då, på det här spelet. Ja, det är alltså inte studiekampen. Det är fotbollsmålens stora liga här. Och då är Jerry Lundberg som leder med Yksi Kaksi Koivisto. Det gillar vi. Oj, vilka höga skårer här. Ja, men Jerry fick ju in lite smutsiga poäng där från bänken som gör så att han gick upp och blev delad detta då med Anders film. Och har det dragits? Alltså chip eller? Har det ju dragits på dem som du ser där som har 125-122. För annars hade ju Filip varit omgångens manager förmodligen, men det är han ju inte. Mm. Är det någon gubbe du känner igen? Jag tror faktiskt inte det. Jag satt och kollade lite igår, men det är nog ingen som jag har koll på sen innan, tror jag. Men Filip Kalin, var det han du pratade om? Som skulle bli omgångens manager. Han drog dubbla kaptener, eller två kaptener. Mm. Bernhardsson och Sigurdsson. Fan vad nice att få den... Ja, men alltså... Ja. Det kan, och skönt att bli av med den också. Okay. Och få träff på den. Verkligen. Lite skillnad från Harrys dubbla kaptenen förra året. Fick han totalt 7 poäng på sina. Det var sämsta man har varit med om. Ja, den och var, här. För mig, det var ganska så här, rimligt att dra det på förhand, men det blev ju katastrof. Verkligen. Bravo, ja. Javo. Hittar du någon favorit här, Axel? Jag känner att... nej, alltså är det någon så är det Yksi Kaksi. Jag gillar ju namnet. Det var några som drog två kaptener här på Sigurdsson. Och även Liam Sjön som ligger under Filip. Nej, jag ska se här vad vi har för några eleganterna. Bänkes Mur AB gillar jag. Ja, faktiskt. Det är någon som bara gnetar på. Bänket, bra namn också. Bänkes Mur AB, Love Hedvall, just nu favorit för mig. Mm. Men det kommer ju ändras den här. Alltså jag hoppas ju att, Love kommer... hålla i, men om man känner det här spelet rätt så är det svårt att se att... Är det folk som är kvar från förra veckan? Eller är det helt nya fortfarande? Nej, det är nog helt nya. Det är ju mycket gröna pilar där. Gröna pilarna. Ja, bara, jo, det är sant. Eller vissa kan ju aldrig att... De kan ju ha fått upp ett steg, ja, men... Mm. Ja. Ja, men det känns som en sån omgång där de som kaptenade Bernhardsson ja, ryckte. Precis. Ja, vi går vidare till kommande omgång då. Och den börjar på lördag. Mm. Hammarby Varberg. Och sen är det Degerfors Elfsborg på lördag också. Men ja. Avslutas med ett fint möte måndag 24 april där Malmö och Norrköping. Mm. Ja, mycket fint. Man gillar ju det. Vi börjar en lördag som kan kallas reaktionslördagen. För att jag tror att vi kommer få en reaktion från Bayern. Där de liksom måste gå ut och visa lite takter här. Att de visst kan spela fotboll och de visst kan göra mål. Och de måste komma in med ett självförtroende för sen ska de möta då Malmö och Norrköping borta. Medan Degerfors som jag tror känner så här, vi gjorde ingen dålig match senast mot Mjällby, men vi förlorar. Mm, men det är väl samma mot när de mötte Bayern borta också. Då tyckte jag inte heller de var dåliga. Då hade de ju lägen för att ta ledningen med 2-1 också. Mm. Men, nu får man ju rätt, nu får chatten rätta mig om jag fel, men jag har för mig att det var förra året det vart en sån här explosion av Elfsborg borta mot Degerfors. Kom ni ihåg det? De gjorde 6 mål och Alm gjorde... Nej, Alm gjorde massa mål. Var det Degerfors? Jag tror att det var Degerfors borta. Okay. Mm. Men dock känns ju Degerfors som ett lag som kommer vara bra på hemmaplan i år. Så ja, men jag tror på mycket mål på lördagen faktiskt. Mest från hemmalaget då, Hammarby. Men Varberg kan nog pilla in en. Så mycket mål på lördagen. Och sen ja, intressanta matcher måste jag säga. Ja. Jag tycker det är, vi kan återkomma mer till det, men Besara-binden är ju där såklart, men annars kan det vara lite så småsvårt att hitta några andra självklara kaptensbindlar. Mm. Men ja, vi går vidare till våra rekommendationer då. Vi börjar med försvarare och Snäcke, du rekommenderar Anton Tinnerholm i Malmö. Ja, och det är väl av två anledningar egentligen. Första är väl att Malmö, alltså de sprudlar ju inte, de ser inte lysande ut Malmö. Men det är ju en tyngd att vinna ändå
Nu har de tre raka segrar, även fast det inte ser jättebra ut. Tinnerholm har spelat alltihop. Och sen hans position senast mot Göteborg. Där han nästan låg som en offensiv mittfältare i stora delar av matchen. Och kan man få en ytterback i de positionerna i planen så tycker jag det är jättebra. Nu är det ett dyrt pris att betala. Men du har ju oftast någon i backlinjen som kostar så pass mycket. Och då tror jag att Tinnerholm kan vara jättebra. För jag tror Malmö kommer bli bättre och bättre också. Speciellt när man får en sån start där du vinner matcher utan att spela så jättebra. Så får du ett annat lugn och ett annat tålamod. Mm. Så det tror jag kan vara ett bra val. Mm. 7,0. Hur offensiv upplever vi att Tinnerholm har varit än så länge? Så jag tyckte två första matcherna inte superoffensiv. Men senast mot Göteborg såg jag en förbättring, tyckte jag. Det är väl han, om det är första målet som han är delaktig i, tror jag. Om han spelar ut hockeyassen, tror jag. Just det, det stämmer. När han smyger in där i den där fickan. Det känns ju också som att nu senast mot Göteborg så har han Sören Reiks framför sig. Och det är ju en gubbe som kan se sig över axeln när ytterbacken försvinner. Mm. Taali, som kanske har lirat där ute, kanske inte riktigt är så här. Nej, men nu ställer jag mig på högerbacksposition. Det är jättesant. Så det finns ju en spaning i det också. Och det tror jag Rydström är väl medveten om. Men det är såklart att Tinnerholm är ju en av de premium forwards som är extremt offensiva. Och som du säger, Malmö ser ju bättre och bättre ut. Mm. Mm. Så du skulle kunna tänka dig att lyfta in dem? Ja, alltså så här, jag vill sitta på två Malmögubbar. Mm. Det var bara väldigt svårt att välja ut några, för det var ju mina favoriter är Anders Christiansen och Isak Kiese Thelin. Som jag sa innan, att jag har kunnat backa lite från Anders Christiansen. Mm. Lite mer vill jag se, och hittills har jag haft rätt. Så är det ju där i försvararna. Och det är ju Busanello som också är ganska offensiv på sin kant. Tinnerholm kanske har lite högre gula kort och avstängningar och så i sig. Men han eller Busanello, det är de två i backlinjen som jag kikar på. Ja, jag tycker också Busanello är ett jävligt fint val. Kostar lite mindre än Tinnerholm också, ska sägas. Men Tinnerholm är inte val lika många, så att där är man lite mer ensam. Nej, jag tror inte den är dum. Axel Lindahl i Kalmar. Nu har de ett fint schema, Kalmar. Exakt, och det är precis det är därför den här rekommendationen kom. Man kostar 5,5, en offensiv back i Kalmar som jag tycker ser väldigt, väldigt bra ut. Alltså så överraskar många genom att slå Häcken borta. Sen får man en straff emot sig. Annars så kanske man inte släpper in mål i den där matchen. Man får ju två straffar emot sig, ska sägas. Men nu kommer ett fint schema för Kalmar. 5,5 offensiv ytterback given i det där laget. 5,5 tycker jag är överkomligt. Man har ju de flesta har väl liksom kanske Elias Andersson som kostar 6,5 som man kan kliva ner ifrån om man vill. Schemat är fint och faktiskt bara valt av 3,4% och är i mitt lag. Och man ska följa mitt lag. Så det är en bra rekommendation. Också, jag tror att han har tagit 4 bonus. 2 offensiva och 2 defensiva hittills. Så. Man ska följa ditt lag alltså? Det är väl ganska givet. Eller? Många att vi pratade ganska mycket om honom förra året. Men det landade slut i en assist och ett mål bara faktiskt. Men han hade lite högre förhoppningar på mycket förra året. På offensiv. Ja, då finns ju Olofsson på andra kanten också. Men jag gillar Lindahl. Och sen är det ju också lite för nollorna, lite för bonusen. Så man vill hoppas väl på att han ska pilla in ett par poäng de kommande omgångarna. Olofsson gjorde 2 mål och en assist. Så lite vassare. Men annars är det lite liknande från båda kanterna där i Kalmar. Den kostar också 5,5. Ja, mittfältarna då? Då har vi Vincent Till i Gnaget. Gjorde en fin match mot Hammarby senast i derbyt. Det är väl lite det vi går på. Man får väl vara lite vaken på vad IK gör med Victor Fischer, med John Guidetti. De ska väl in i elvan på något sätt. Men efter hur Till såg ut mot Hammarby och den spelaren han är, så tror jag inte det är han de flyttar på. För han är någonting annat än vad de har på de andra positionerna med Bilal, med Magashi. Ja, Tihi är väl ännu mer defensiv. Så han ger någonting annat och det känns som Brännan gillar Till också och det han tillför, och då är det prislappen på 5,9 som jag tycker är väldigt bra. Valda 0,3%. Så att man kan väl avvakta lite grann, men jag tror man ska hålla koll på det i alla fall. Han kommer i mycket fina ytor, slår mycket fasta situationer också, så jag tror inte den behöver vara dum alls.
Nej, det är bara jag upplever hans tid i AIK att han är bra fotbollsspelare, men han har svårt att producera de där poängen som man vill ha av en fantasy-spelare. Det känns som man kan, om man kan få lite mer förtroende också kontinuerligt, för det har varit mycket in och ut och sådär. Tror jag det kan vara bra. Exakt, och det är därför. Det känns som ett lite risky val, dels på grund av speltid, men också för att han är lite ojämn i sina prestationer. Men om man mot förmodan då skulle träffa någon form av peak när han får börja spela lite och sådär, då, nej, men, då är det klart att Vincent Till är en bra fotbollsspelare. Till prislappen också så är det inte så kan det vara värt en chansning. Ja. Alltså jag tycker han är lite skrämmande. Man vill se lite mer. Man vill se lite att Brännan spelar han då i den här positionen som han hade mot Bayern, där han ofta kommer in i liksom mellan backlinje och mittfält och sådär. Man vill se lite mera till. Han producerar inte de här poängen som Maxi säger. 5,9. Hade han kostat 5,0 då hade jag köpt att man ändå kan ha han där inne. Det är någon mille för dyrt för min smak. För liksom utsett ifrån produktion, alltså det han producerar. Så ja, han kommer ju spela mot Värnamo, det tror jag. Men han är också det här som vi pratade om med Elfsborg. 60-70 minuter. Han gör, tillgör aldrig 90 minuter. Det är ju känslan. Så är det en riskspelare skulle jag säga. Finns en höjd, men det är en stor risk. Nej, det håller jag med om. Det är en risk, men jag tror man kan få träff någon gång framöver i alla fall. Tror och tror. Jag kan säga att här har du till höger om till där har en spelare du kommer få träff på. Otto Rosengren. Mm, båda med starka 4 poäng var än så länge. En spelade ju bara 27 minuter, ska sägas. Ja, den fortsätter. Men han är tillbaka nu i Mjällby och han kommer kliva rätt in i den här startelvan och producerade en assist direkt, eller han löste ju straffen som Mjällby satte dit. Så det är en mycket fin spelare, kommer väl komma in på vänsterposition, han kommer ta riktigt. Men det är ju en mittfältare som spelar ganska högt upp i banan och kollar man lite från förra året. Så tog ju Otto väldigt mycket fasta situationer. Mm. Noah Persson har slagit dem nu. Jag tror Otto kommer ta över dem. Kanske till och med att han sitter på straffarna. Så av de här mittfältarna som kostar 5,0. Vi har ju Ahlstrand och så här. Så tror jag att. Jag tror ju att Halmstad kommer komma ner lite på jorden. Och jag tror att Mjällby kommer ligga som de ligger. De kommer spela bra. Och schemat liksom BP borta. Det är en behaglig match. Hemma. Spelar det nästan ingen roll vilka de möter. Visst, Elfsborg är bra, men Elfsborg vet vi är ett klassiskt plastgräslag. Så de här två kommande matcherna är jättefina för Mjällby och för Otto Rosengren. Så det är en fin 5,0 mittfältare att ha. Anfallare då? Då har vi ett vettigt val här känns som i Mileta Rajovic. Snäcke. Ja, det känns som man var lite sugen redan innan säsongen. För han hade sett bra ut i träningsmatcher, hyfsad ut i kuppen också. Men det var lite så här, vart är Kalmar någonstans med ny tränare? Mm. Men nu känns det som de har fått ordning på grejerna och fått bra träff under Jensen också. Och då är det han som ska göra målen längst fram. Nu fick han göra mål senast, vilket jag tror var viktigt också. Och i den här kategorin där anfallarna mellankategorin 7,5, 8,0. Vad är det? Benny Traoré kostar 8,5 tror jag också. Ja, han har gått upp precis. Ja, precis. Men så tror jag Rajovic kan vara jättebra framöver. Där de har 3 närmsta också med Halmstad, Varberg, Sirius. Och där tror jag det kan smälla ordentligt. Jag tror verkligen också. Rajovic känns som ett jättebra val. Alltså, det är skönt att ha en spelare som är säker på startar. Det är deras nya. Han har gjort massa mål under försäsongen. Klassisk striker som vet vad han ska göra och är bra på det. Och det är någonting som Kalmar behöver. Precis. Ja, och alltså så här, man vill ju också sitta på en Kalmar-gubbe offensivt. Och det är han eller Skrabb. Skrabb rekommenderar jag ju förra veckan. Och Axel sa att jag kanske var en gång om för snabb. Han gjorde ju mål mot Häcken så jag kanske inte var det. Men utgick... Så du sa ju det själv också, du bekräftade ju det. Så var det ju. Man trodde ju kanske inte... Nej. Vi kan vi vara ärliga med. Vi trodde ju inte att de skulle vinna. Ja, nej, det är därför jag sa det. Men jag ville bara säga att du höll med mig när jag sa det. På rekommendationer. Alltså, i slutet av året räknar vi ju rekommendationer och mest träffar. Det är väldigt topp. Ja, men då kan jag ju liksom bara börja rekommendera alla bra spelare. Isak Kristelin varje omgång.
Alexander Fesaira, vad har vi på den här gubben? Nej, men vi har två mål i derbyt senast och vi har så här, här pratar vi också liksom kanske, alltså det kommer ju finnas en rotationsrisk i AIK när då John Guidetti är i full träning och Fischer är väl tillbaka redan nu till nästa match här mot Värnamo, men med den här gubben och med vad han levererar och vad man får ut lite annorlunda av honom, så är det här inte en spelare som Brännan kommer flytta på i första taget. Och här ser ju också AIK Kaching Maching, vilket man vet från AIK-håll betyder väldigt mycket. Så det här är en spelare som när det står och väger Omar, Fischer, Fischer lite halvskadad, då är det är Fischer som kommer spela. Och han erbjuder någonting. Han erbjuder det här lite hala, lite djupledslöpet, det här som kanske inte de andra tre forwardsarna har. Så han kommer vara given mot Värnamo borta. Jag tror till och med att han kommer få starta mot Sirius hemma. Och det är ju faktiskt prislappen som lockar. För att du kan ha en tredje forward som inte är så dyr. Som kanske inte startar varje match, men som du vet kommer få sina minuter att spela. För då kan du ha två lite dyrare. Du kan ha Traoré, du kan ha Thelin till exempel. Och så. Men när John Guidetti är tillbaka, kanske till och med innan dess. Alltså, jag är ändå orolig för så här speltid. Även om han gjorde ett fantastiskt derby. Jag tror dessutom så här, Brännan nu när det gick så bra med en ganska defensiv uppställning. Det finns plats för en, typ max två offensiva spelare i den här startelvan. Ska Victor Fischer då gå in? Ja, då kanske han i så fall tar Magashis plats, vad vet jag. Men sen kommer nästa spelare som ska in. Alltså, förr eller senare måste Fesai flytta på sig. Ja, men jag tror, ja absolut. Men så här framåt och mot Värnamo tror jag inte det. Och jag tror inte mot det mot Sirius heller. Sen kanske han vill ställa upp lite annorlunda mot Mjällby borta. För att han vet hur där det kommer vara mer kamp. Det kommer vara mer lir mot Värnamo och Sirius. Och där är han lirare. Och Brännan kommer inte chansa med att starta en skadad Guidetti till exempel. Guidetti kanske kommer få några minuter mot Värnamo bara för att komma in i det. Och samma sak kanske mot Sirius. Så jag tror att just i de här två kommande matcherna så finns det andra som kommer behöva flytta på sig före för sig. Okej. Vidare till lite varningar då. Snäcke varnar för Arvid Brorsson som var nära på att göra mål igen här, men ja, brände. Men alltså det är inget emot Arvid som fotbollsspelare, utan en jätteduktig fotbollsspelare. Han har gjort två mål på tre matcher och det är i grunden en defensiv spelare. Utan det är en mittback egentligen. Så att det har gjort lite mycket poäng sett till vad han är för typ av spelare. Plus att Otto Rosengren ska in i elvan nu. Och då kan det mycket väl vara på Brorssons bekostnad. Så man får inte stirra sig blind på att han har gjort så pass mycket poäng och till den prislappen, tror jag. För det kan mycket väl vara så att han får sitta på bänken snart, tror jag. Alltså så här, sitter han inte på bänken så kanske han kommer kliva ner som en mittback. Det tror jag inte. Jag tror inte de petar någon av dem i trebackslinjen. Det kanske de inte gör, men alltså, han spelar ju på Ottos plats. Så jag tror ju som det är att det är nästa match är det Otto som startar. Eller han kommer starta. Det är bara beroende på vad de kommer med Arvid. För vi var ju inne på det. Stål kommer ju vara kvar som forward. Han gör ju det jättebra, gjorde mål sist. Och så vidare. Så det är de två grejerna. Det är bänk eller det är ner som mittback. Och då kommer du kanske inte få det här offensiva hotet, för att han är där på fasta situationer. Det är han, men i det öppna spelet så är han den här tredje vågen som kommer in, eftersom han har lirat på mittfältet, och det kommer han ju inte vara om han kommer spela mittback. Så ja, men det är en bra varning tycker jag, att folk tittar ofta så här: nu vill jag in med Mjällby-gubbe. Jag kollar vem har tagit flest poäng. Exakt. Shit, Arvid har gjort två mål, och så tror man att det är någon jävla Messi. Då kanske man så här ska lyssna på Snäcka här. Nej, men det tror jag. Ja, och Hampus Findell då? Ja, jag tyckte att när jag kollade i omgången här att vem ska man varna? Jag var ju inne på att både kaptena och varna Besara. Det kanske hade sett konstigt ut, men varningen kanske hade varit mer långsiktig.
Men jag landar lite i Hampus Findell faktiskt. För att jag tror Kim och Tolle har en del huvudvärk att ta hand om i en viss Mr. Oliver Berg. Och vart han ska spela. Man bänkar Edvardsen hela matchen, förra matchen mot Halmstad. Man skapar inte mycket framåt. Man byter ut Oliver Berg för han är osynlig. Man ligger under med 2-0. Man tar ut Findell då. Så jag tror att en spelare som Findell ligger så lite halvrisigt till. För att jag tror att de kommer vilja testa här. Att trycka ner Oliver Berg på mittfältet. Och då är det på Findells bekostnad. Och här är det väl lite samma sak. Man kollar Djurgården. Man vill ha någon. Han är lite billigare än alla andra. Han har gjort 2 mål. Jag är inte lika övertygad om att man kommer få se den Findell. Och den var rätt osynlig mot Halmstad också. Så en liten varning här för att man kanske inte ska lyfta in han. När man ändå tittar att de har Göteborg hemma och Degerfors borta. Det är ganska, det är bra match för Djurgården. Mm. Eftersom Göteborg är dåliga. Och Degerfors är ju som de är. Mm. Så lite så här, men jag varnar lite för honom. För att jag tror inte på samma sån här raketexplosion som man hade mot vilka var det de mötte första matchen då? BP precis. Nej, så en varningstecken för Findell. Stay away. Jag tror inte det är helt omöjligt att de flyttar ner honom heller i Schüllers roll. För Schüller har väl inte varit superbra hittills heller. Ännu värre. Ja, och då Mange och Oliver Berg. Precis. Och då tror jag då vill man inte heller ha honom för det priset. Nej, det är också Findell är ju för att jag gick in och kikade. Uff, det är ändå 24% som äger honom så ja, de ska vara lite försiktiga där. Mm. Ja. Och kaptensvalet då? Har vi 2 Besara här eller är det så? Du har ju valt Besara i alla fall. Ja. Ah, hade du också valt Besara? Mm. Oj, det visste inte jag. Men det är ingen fara, alltså, det är väl det rimliga valet. Ja, det vi får ju bara prata om lite andra. Det jobbiga för mig är att jag inte, just nu inte har Besara. Och troligtvis inte kommer ha Besara heller. För det, då kommer jag behöva ta minuspoäng och det vill jag inte hålla på med heller. Mm. Samtidigt är det Varberg nu och sen är det 2 tuffa matcher efter. Och det gör väl också lite att jag inte känner super stress med att plocka in honom. Jag skulle kunna, jag har ju pengar och möjlighet att till exempel göra honom till vecka. Mm. Bara för den här omgången. Binda, men sen vill jag nästan skicka ut honom igen. Och jag, det kan inte, lite. Jag kan inte sitta kvar på Selkovic längre heller. Nej. Det går inte. Det är som att spela utan, det är som att spela med 10 spelare. Ja. Så det funkar inte. Nu. Ja, nej, det går inte. Jag vet inte hur du har landat i den där anfallstrion. Det är helt otroligt. Det är nästan ett hån mot de som ligger bakom dig i studiokampen. De är bra för gruppen. Spelar utanför. De är jättebra för gruppen. Nej, men Besara, det är som jag sa från början, reaktionen. Det finns inget annat för Bayern än att man måste slå Varberg hemma. Och alltså, så här, Varberg är inget lätt lag. Nej. Men ett drömscenario här, som jag ser det, är ju ett Hammarby som gör 1-0. Mm. Besara, straff. Men att Varberg lyckas pilla in en boll. Det betyder liksom att Varberg får den här känslan att de kan göra mål på Tele 2. 1-1, Bayern går framåt. Och när Bayern ger 2-1, då kommer Varberg känna att fan, men vi kunde ju kvittera innan. Då kan vi kvittera nu. Och så kanske det rinner över till en 3-1. Och då vet man ju att ska Bayern göra 3 mål så måste Nahir vara på topp. Och jag tror att med den usla insatsen han stod för i derbyt, så vill han verkligen visa Hammarby-publiken att det var värt att förnya det där kontraktet och ge han kaptensbindeln. Så av ren motivation så är det här min favoritforward i, eller favorit eller kapten. I den här omgången. Men skulle jag, för jag visste inte att du också hade rekat, skulle jag fått ut 2 andra så hade jag tagit ut Adam Ståhl faktiskt. Borta mot BP. Ja. Spela forward. Mjällby kan mycket väl hålla nollan där. Ja. Han är farlig i straffområdet. Det kan vara verkligen en pant. För att du kan få poäng för att han tar en nolla. Mm. Men poäng också för att han gör mål. Mm. Annars så är det väl lite Simon Skrabb då, som verkar stekhet i Kalmar. Det är otroligt hack alltså med Adam Ståhl. Ja, verkligen. Att du, så han spelar för, nej, han gjorde inget mål. Ja, de höll nollan. Mm. 7 poäng. Ja. Nej, det är som att han gör ett mål ändå då. Ja, han får liksom
Jag satt med länge innan säsongen började. Men sen fick jag höra att han kommer snart kommer Mor att spela och så kommer inte han spela forward längre. Ja. Och då var jag inte lika sugen. Nej. Men nu så gör han det fortfarande. Så. Såklart. Och så här, samma som man tänkte med Traoré. Ja. Kommer BP släppa in 5 mål? Nej, det kommer de inte. De kommer ju också få en liten reaktion efter den usla insatsen mot Elfsborg. Så lite lurigt vem man ska välja som kapten. För att ja, alltså, Sigurdsson borta mot Malmö. Alltså så här, Norrköping kan alltså, absolut bjuda upp till dans. Alltså, för så bra har inte Malmö sett ut liksom bakåt. Utan de har ju knegat sig till de där 3 poängen. Så... Lite frågor från chatten då. Jag ser att Flandy frågar om Lindahl före Sätra i Kalmar. Förstår att man ska välja en. Jag kollade lite här. Om man kollar på föregående års siffror så har både Axel Lindahl och Olafsson då bonusmässigt tog de 14 bonuspoäng var. Alltså kombinerat offensiv och defensiv bonus. Lars Sätra tog ingen offensiv men 22 defensiv bonus. Så bonuspoäng tar han fler. Han gjorde 3 mål, en assist kontra Olafsson och Lindahls skörd på 1+1 och 2+1. Han är stark på fasta Sätra. Han gjorde ju fler poäng framåt och tog fler bonuspoäng. Men han kostar ju också 6,0 istället för 5,5 av den anledningen. Så Sätra är ju ett rent historiskt ett bättre val. Och en mer bonusplockande spelare. Så om man har råd med honom så tycker jag fortfarande att Sätra är... Man ska inte underskatta de där hörnorna. Nej, som man absolut in inte. Då och då. Vi har någon som... Tintin undrar lite om Ondrejka och Royal Antwerp. Det är ju inte... något som har med fantasy att göra. Eller det kan du ha om man tänker att han försvinner nu i sommar då. Vilket han då ska göra. Ja, men jag tror att Elfsborg kommer... det finns inget ont talat. Vi försökte få hit honom idag. Men var lite upptagen. Men det finns inget ont mellan honom och Elfsborg överhuvudtaget. Så de har ju fått bra cash för honom. Så att är Ondrejka frisk så kommer de ju använda honom och spela honom. Sen kanske man som alltid den här standarden att precis innan man ska dra så kanske man inte spelar sista matchen. Får inte dra på sig en skada. Man får göra den där kvarten för att tackas av. Men här och nu så ja, är han frisk. Han står ju som skadad på spelet. Men jag tror att Ondrejka kommer lira framöver. Jo, det tror jag också. Kronisk ironisk skicka. Vi kan väl spara byte. Ja, det är en bra fråga. Jag hade sparat. Ja, jag också just nu. Vet, Blåvitt... Jag är rätt säker på att han startar nu. Och Blåvitt är inte bra. Nej, det är de inte. Men Djurgården är inte heller bra. Men, nej, men Blåvitt kan passa Djurgården. Och verkligen precis. IK. För att någonstans så här, Göteborg måste väl gå lite framåt. Och det försökte de ju förra år på Tele2. Då åkte de ju på en 3-0 förlust. Edvardsen gjorde hattrick. Så nej, jag hade inte heller skickat IK. Inte nu. Nej. Tintin... Är det bråttom att skicka Findell eller ska jag spara ett byte? Vad säger du om det då? Sabri, det är du som har varnat för Findell. Är det bråttom att skicka honom eller ska han spara ett byte? Alltså, man behöver kanske inte skicka honom. Men jag hade kanske bänkat honom den här matchen. Med tanke på... Eller det beror på vad du har för andra spelare. Har du inte mycket andra alternativ? Alltså pratar vi att det andra alternativet är någon liksom 4,5-gubbe... Så hade jag startat Findell. Men har du andra gubbar och står liksom och väljer mellan kanske en Kalmarback eller Findell, då hade jag valt en Kalmarback. Alltså förstår ni? Eller har du någon Mjällbyförsvarare, då kanske jag hade valt en Mjällbyförsvarare före Findell. Så, nej, så bråttom är det väl inte. Men den här omgången har du. Jakob Knuthammar, hur mycket ångest hade Snäcke innan Sigurdssons match efter att jag hade bindlat Bernhardsson? Nej. Är det någon rivalry mellan dig och Knuthammar? Nej, han är dålig. Nej, även en blind höna kan få lite träff ibland. Så jag var inte så stressad. Nej. Det var lugnt. Ja. Och Filip Edvardsson inne på det som du sa, Snäcke, där att Findell lär spela sittande när Kyller är avstängd. Kyller är alltså avstängd. Det visste inte jag. Okej. Då lär han ju absolut spela sittande som du var inne på. Du tänkte ju att Chile då skulle eventuellt petas. Ja. Men om han dessutom är borta, då är det ju tveklöst. Nej, då gör han ju det. Och jag tror inte det är omöjligt att han gör det vidare sen heller. Nej. Ja, det missar jag. Bra. Ja, stämmer bra. Om inte Sabovic går in, men jag tror att Findell kommer spela där. Så för Sabovic har inte varit super. Chile lyckas dra på sig guldkort och guldkort då. Det är väl han och... Vet du vem du ska bindla? Vem? Om Oliver Berg ska spela på Findells position... Det kommer bli explosion.
Oliver. Ja, explosion. Han kommer explodera mot Göteborg. Om han spelar på mittfältet. Oj, oj, oj. Du är avundsjuk på axelslag. Vilken bindel du sitter på. Jag kommer inte bindla. Spelar jo. Inte som det känns just nu. Ja. Det får vi se. Jag har inte bestämt mig. Oj, oj, oj. Det här var intressant. Tintin undrar Cornelius, Victor Granat eller Elias Andersson är min bänk. Eller vem han ska bänka. Jaha, Cornelius, av. Cornelius och Elias Andersson är min bänk, skriver han. Mm. Det låter som. Vad är det för jävla bänk? Vad händer där, Tintin? Ja, verkligen. Kanske läge att minska bredden i truppen och spetsa till elvan. Verkligen. Samuel Gustafsson och Skrabb frågar folk om status. Har ni någon insyn, någon koll där? Nej, ja, inte riktigt. Men Skrabb kommer man nog få besked idag, tror jag. Mm, mm. Kalmar har ju träning öppen. Så då kommer man väl få se om han dyker upp där eller inte. Så vi kan väl, vi kommer kasta ut på vår Twitter så fort vi vet. Samuel Gustafsson vet jag inte om man ska sitta på ändå, va? Nej, eller? Inte samma inte, som förra året. Nej. Nu är de lite försvagade, Häcken. Med tanke på att avsaknaden av Simon Gustafsson är mycket, mycket större än vad jag trodde. Och Sadiq erbjuder ju någonting som den där Dabo inte gör, kan man ju säga. Och Simon kan ju vara borta länge. Och det är lite jobbigt för Häcken på det sättet. Så är det Dabo eller så? Ja, just det. Ja, du tänker på Pontus Dabo. Ja. Jag tror du började snacka AIK och Dabo. Lamine Dabo. Nej, du då Dabo och sen tror jag att det är Dabo bara. Ja. Dabo. Ja, men Dabo. Han har ju skönt namn. Jag ville göra en lite mer internationell. Ja, jag förstår det. För när man kollar på honom, bara Pontus, Dabo, Dabo. Normans med bra information här. Jag kollade på Kalmars träning i veckan. Skrabb kommer att spela. Skrabb var sjuk hela förra veckan. Fick en smäll, men ska vara bra nu. Mm. Bra, tack för den infon. Tack. Skattar vi. Sitta kvar på Modesto eller blicka bort vid frikort i hans offensiv? För mig är Modesto supergiven. Ingenstans. Nej. I min bok. Han kommer nog vara där stora delar av säsongen. Han kommer att göra poäng mot Bayern också. Ja, gud ja. Ja, ja är han är på alltså, om vi ska helt ärliga. Han är typ den mest offensiva spelaren i AIK. Ja, han är mer offensiv än Han är bäst offensivt också. Ja, alltså, han hade ju kunnat göra... Det är inte helt omöjligt att han gör fler poäng för Saie när säsongen är slut. Nej. Ja, men den där är det läget han har efter 50 sekunder. Ja, ja. Precis. Dovins... Sen när han viker in och skjuter. Den. Ja, och försöker kolla den bort och sådär. Så att han, nej, skruvar den bort. Ja, nej, det är bara att sitta kvar. Ja, så vem från min bänk ska in istället för Findell och säger Tintin? Cornelius, Victor Granat och Elias Andersson. Ska vi se, Victor Granat och Kalmar. Jag skulle... Göteborg gör ju inte jättemycket mål. Nej, jag skulle nog säga Elias Andersson. Ja. Risken att Malmö släpper in ett mot Norrköping. Ja, så är det. Men Elias Andersson, ja, men det här, där, man hade förväntat sig lite mer. Ja. Med tanke på att han tar lite fasta och sådär. Han har varit faktiskt en liten besvikelse. Vi kanske ska göra en sån till nästa vecka. Lite vad vi tycker att vilka som har varit en besvikelse hittills. Lite sådär. Men säsongen ju, den vi får liksom summera lite då och då, men jag känner att den inte riktigt är satt den fortfarande. Häcken, man tror att de ska tugga igång ordentligt efter två matcher och sen så kommer Kalmar besöka och så ska 3-1 när de har några bra spelare skadade. Lite oklar status där. Det är svårt med de lagen, typ Kalmar. Ja, precis. AIK-status efter derbyt vet man inte. Hammarby-status känns också oklar. Djurgården-status jätteoklar. Ja. Malmö känns ju som att de är trygga och de kommer nog bara fortsätta. Men där vet man inte vem man ska ta. Nej, det är ju det. Jag skulle säga, eller så här, Isak Kristelin, i min bok. Anders Christiansen fortfarande, och sen en back. Så det är de tre är givna i min bok. Så jag sitter ju helt snett på det där. Jag har bara AC av dem. Veckan. Jag skulle behöva ändra. Men där kan man väl känna sig trygg om man går framåt och ska dra någon form av frikort. Men annars så tycker jag att det är många lag som man inte riktigt vet. Degerfors och Elfsborg kan ju sluta lite hur som helst, känns det som. Ja. Också. Mycket mål tror jag, men... Nej, det är som sagt. Man får ju avvakta och titta lite. Man får en feeling. Man trodde kanske inte att Norrköping eller skulle vara så bra. Nej. Precis. Eller så är det bara allsvenskan att det är så. Ja, det är nog så. Det känns som att det var så förra året. Det känns som att det fanns lite mer klockrena. Lite tydligare vägar att gå. Ja. Här känns det lite förvirrat i min hjärna just nu. Men, så är det. Kul att ha dig med, Snäcke. Jättekul att vara med. Idag. Superkul. Får hoppas att du går betydligt sämre framöver då. Ja, detsamma. Bra.
Och Sabri vet vi kommer gå betydligt sämre framöver, så ja, där behöver vi inte. Nej, där sitter vi lugna. Ja. Men alltså, nu har du varit med, nu har du fått lite tips av mig, så nu kanske du kommer ta ändå en bra hundring den här omgången. Kommer inte använda. Synd att du tog av dem där, det hade varit lite roligare. Du satt ju precis innan vi körde igång vignetten med glajerna på. Sa ju till Sabri, ska du verkligen ha på dig dem där? Det är klart, jag ska. Varsågod för råden. Tack. Jag har alltid smygtittat på mig, så det är inget konstigt, men... Skål och... Fortfarande aldrig gått före mig i allsvenska fantasy. Sjukt om man kan sura så här. Ja. Nej, men han manipulerade mig förra året och det kan man ju tycka vad man vill om. Det är ju väldigt äcklig taktik. Du uppskattar väl fulspel? Ja, det du kan jag faktiskt göra. Står ju bakom men, det. Du vet, jag gillade det du gjorde förra året för att jag lärde mig väldigt mycket. Men i år kommer du inte få komma in här. Det är helt det är stängt okay. I min hjärna. Spännande. Du var ju där räntefritt förra året. Ja, det var jag faktiskt. Han bara levde där inne. Ja. Han gjorde mig tokig. Ingen hyra, ingenting. Nej, ingenting. Nej. Han fick mig från... Jag låg 19 gånger etta, sen bara... Nej. Men i år är det stängt i min kärle. Vi försökte ju med några svar där. Det är ju den klassiska när han då hävdar att... När Nabbe skadad, Stefanelli startar 9 eller vad fan det nu så jag kommer inte ihåg vilket av det var. Och så var det ju inte. Nej. Och sen så försöker du slå ifrån det och bara nej, det var inte så. Så bara, jag hade ju print på att det var precis som jag ska. Ja, den Sabri, den håller du lite så här i skymundan här i programmen, men finns ju också. Det där kan vi ha ett helt program som är den största ormen. Alltså Nej, vi ska inte gå in där. Nej, vi börjar inte. Jag är klar om 4 timmar. Nej. Ja, bra. Fan. Ja, men vi fortsätter prata Allsvenskan Fantasy om en vecka. Nästa torsdag igen vid 9. Tack för idag. Och så ses vi i Fotbollsmorgon igen imorgon 07:00. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.